Hallå, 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 hallå allihopa och hallå, välkomna! Tjena! Skoj och ha alla här. Vi har ett antal tittare som har varit tidigare på dörren här. Och är det så nu att ni råkar höra oss, vilket vi hoppas på, så får man ju naturligtvis, vad får man göra, Otto? Frukta i chatten. Ja, frukta chatten alltså, för då vet vi att allting funkar. Jag är alltid lite nervös. Nu testar vi ny teknik lite grann igen. Vi bara gör det hela tiden. Gah, vad skönt, där kom den. Vi fick till och med redeem frukta, det är riktigt pro här, fast det var felstavat såg jag. Grymt! Alla ni som inte är på Discord, jag rekommenderar ju skarpt. Där kom den. Nu kommer vår fina lilla frukta-meme in upp sådär, då vet vi att det funkar. Ni som inte är med, höll på att säga, eller ni som inte är med i vår Discord, hoppa gärna in där. Jag ska byta hit, tror jag, lite ganska snabbt. Och så ska vi visa nu, det nu är Katarina mångdubblad på mig själv gånger tre här. Du får kolla sen i efterhand, Katarina, ser ganska coolt ut. Men man kan inte få för många av mig. Nej, exakt. Det är bra. Den stora ledaren här är gången vi ska liksom lära er nu. Tapetsera väggen. Exakt, tapetsera. Det här är skitbra om du ska hålla något tal sen, tal till redaktionen. Det ser ut som en så här, tv-affär eller någonting. Vad jag skulle säga var att ni naturligtvis, snacket sker här i allmänningen. Och idag har vi ju naturligtvis med oss Otto på länk, han är inte med så mycket här på bild. Jag är här dock. Och som gäst, vi har två stycken eminenta gäster som vi faktiskt har velat ta in ett tag. Katarina Stensson, partiledare för Piratpartierna. Partierna. Piratpartiet, det svenska. Piratpartierna. Välkommen. Nej, det är nog inte. Det är faktiskt så många av det här på. grymt kul att ha det här. Och ni som kanske kommer ihåg från början, Katarina är ju en av dem som verkligen har varit med här på Pirat TV alldeles nästan. Ja, men nästan alldeles. Ja, men nästan precis ifrån början. Ja, men det är det ju, absolut. Och jag saknar ju lite ibland. Det är ju kul att vara där i studion. Så ja, det är roligt att få vara med igen. Ja, och vi får ju hoppas att, jag menar, du är alltid så himla välkommen och vi är ju liksom inte ens hälften så bra på att läsa nyheter som du är, så att, och hitta nyheter. Vi är liksom, vi är så här, Omni, jaha. Vad hittar man nyheter egentligen? Och det är därför vi jag så, kan, det kan jag tipsa er om, det är ju bara att kolla Piratpartiets hemsida, vi publicerar en massa intressanta piratrelevanta nyheter. Ja, nej men precis. Ja. Alltså, vi ska faktiskt bli bättre på det. Nu har det ju varit ganska coronatäckt. Och för de som är jättespännande, allting som Katarina publicerar på sin Twitter och allt som Piratpartiet publicerar på sin Twitter. Oj, nu hoppade jag för tidigt tillbaka. Det kan man faktiskt hitta i nyhetstips på själva servern. Så om man är så här lat och inte vill söka igenom hela Twitter. Jag är ju en sån som avskyr Twitter. Så att jag vill liksom inte ha någonting med det att göra. Men där, då finns det lite feeds här. Bland annat Katarina Stensson, Piratpartiet och så vidare. Där kommer ju mycket av det som Piratpartiet pratar om. Men naturligtvis även på hemsidan. Det vet kanske de flesta om. Men det är absolut något vi ska göra. Vi har ju också med oss Henrik Passmark. Ja, hej, välkommen. Tack, tack. Kul att ha det här igen. Och för er som följer oss och tittar på alla våra streamer, ni vet ju att Henrik faktiskt är med ganska ofta, eller jag har varit med flera gånger på de dagliga streamsen nu och ibland även på kvällsstreamsen där vi har suttit och pratat olika intressanta grejer. Jag tänkte, Henrik, kanske kan ni båda bara köra en kort liksom, introduktion om er själva? Det kan ju faktiskt vara bra att ha. Katarina kan börja. Ja. Vad tänker du för typ av introduktion? Vem jag är? Precis, här, vi är liksom på vi har precis vunnit en jordskredsseger som alla undrar vad fan som hände och nu vill svenska folket veta vem du är. Vem är jag? Jag är född i Örebro, uppväxt där med fem syskon. Har sen pluggat till civilingenjör inom teknisk fysik på KTH och forskat inom fysik på KTH. Så en forskarexamen därifrån. Stadlade om sen och jobbar nu som lärare i högstadiet, fysik och matte. Och driver också, det är svårt att kalla mig själv entreprenör, men jag driver faktiskt ett bolag tillsammans med några andra. Där vi håller på med digital utbildningslösning. Så det är lite det jag håller på med också. Varit engagerad länge i
framför i olika ideella organisationer bland annat som håller på med utbildning, jämställdhet och liknande. Så att, det är väl lite min bakgrund sådär. Jag blev partiledare nu vid årsskiftet. Har tidigare varit innehaft den roll som Henrik nu har som vice partiledare under 2 år. Har varit aktiv pirat sedan inte så jättelänge måste jag erkänna. Jag blev medlem 2014 så jag är ganska ny jämfört med en del andra pirater. Men det är lätt att engagera sig i det här partiet och komma in och känna direkt, att man är en viktig del av det. Ja. Vi fick direkt en liten fråga här, Katarina. Vad forskade du på? Jag forskade inom ett område som heter kvantoptik. Vilket innebär att jag höll på med kvantfysik men specifikt för ljus. Så jag ljusets fundamentala egenskaper. Jag höll till ganska mycket i labbet med laser och olika typer av kristaller där vi skapade en-foton tillstånd hos ljus eller sån här sammanflätade fotoner och grejer. Kollade på dem funka. Häftigt. Jag måste bara uttrycka min, alltså så här, jag har ett fantastiskt bildspel på min skärm i Discord när jag ser både henne och Katarina när den hoppar mellan er två väldigt snabbt. Det är otroligt vad Discord är fantastiskt. Okay. Roligt. Ja. Nej, men det är fantastiskt. Och vi har ju nej, men det är alltid bra för det är alltid, det kommer ju in lite, vi har ju turen här och det kommer in många nya som hänger och som är med oss när vi spelar och nu när vi gör mycket streams. Så jag tänkte det kanske är bra med en liten återintroduktion för det är ju faktiskt många som trots allt inte vet lite grann om Absolut. Historien och lite grann om sådär. Och Henrik som är med mycket, jag vet inte om vi faktiskt riktigt har introducerat dig på något bra sätt, så har du någon kortis som vi kan använda för framtiden också, så är det ju bra. Ja, men jag kan dra en snabbis om mig själv. Jag heter då som sagt Henrik Passmark och är vice partiledare för Piratpartiet sedan årsskiftet. Min bakgrund är att jag har pluggat något som heter biomedicin i princip, så kan man säga att det är en blandning av molekylärbiologi och medicin med mycket fokus på genetik och biokemi. Så att min plan var att bli, som jag brukar säga då, labbråtta. Sen insåg jag någonstans i mitten på det att jag gillar inte att sitta i laboratorier alls. Det har inte att göra med att jag egentligen tycker illa om laboratorier, utan det har helt enkelt att göra med att jag är fruktansvärt opraktisk. Och det funkar liksom inte att göra när man jobbar med substanser som är antingen frätande eller explosiva. Så att då började jag att pyssla med någonting, alltså då började jag att pyssla med epidemiologi istället egentligen. Men då inte så mycket infektionsepidemiologi utan egentligen folkhälsoepidemiologi. Och på den vägen så slutade det med att jag blev en statstjänsteman som jobbar jättemycket med hälsodata och sekretessfrågor. Och det var egentligen då jag fick upp ögonen för Piratpartiet, därför att jag tyckte då inte att från det offentliga sida så ja, men man hanterar känslig data helt okej, men det kunde vara ganska mycket bättre om man kunde ha lite andra approacher, och den liksom politiska diskussionen fanns inte överhuvudtaget utanför Piratpartiet, så då var det väl lite så här, ja, ska jag engagera mig politiskt, vilket jag gillar, då är det liksom Piratpartiet, så då blev det så. Ja, och exakt. På den vägen är du. Och nu är du alltså vice partiledare för Piratpartiet. Ja. Ja, det är stort. Och du, alltså jag tänkte så här. Otto, när vi ändå är lite grann på väg. Kan inte du säga några ord om dig själv här också i sammanhanget? Ja. Från ingenstans. Jag heter Otto Larsson. Jag är 29 år gammal. Jag har inte någon officiell post inom Piratpartiet. Jag har varit cannabisaktivist i 15-ish år och fortsätter med det. Jag blev pirat när Magnus Andersson för snart 2 år sedan frågade mig vad som var viktigast, cannabis eller internet, varav jag dumt nog sa cannabis. För då tänkte jag att folk dör ju faktiskt i den här narkotikafrågan. Och då frågade Andersson bara mig, hur ska du göra om inte internet är fritt? Vad ska du driva din fråga då?
Varav jag insåg att ja, men jag är pirat. Yes. Och sen dess har jag varit pirat och snarare då hittat en plattform för att driva min egen fråga där jag passar in. Och sen har jag ju upptäckt att jag har mer gemensamt med piratrörelsen än vad jag tidigare ville erkänna. Mm. Och ja, det är väl rätt mycket vem jag är typ. Mm. Ja, men jag tänkte det var kanske bra för att ni är alla liksom pirater och jag tycker själv att det visar på en sån otrolig bredd inom partiet och hur man kan komma in i en rörelse från så många olika håll, så att det är lite det är ju spännande. Idag dock ska vi prata om någonting helt annat. Som ni vet så har ju vi, täcker ju vi mycket om corona, men Otto, kan du börja med den? Du hade ju en väldigt liksom ska du börja? Ja, alltså jag har lite så här jagat ihop det här avsnittet och det är för att så här, jag är väldigt så här, jag har inte hört någonting om vad Piratpartiet hade gjort, och det är inte så kanske konstigt med tanke på att vi inte är sitter i riksdagen. Jag har liksom inte hört någon som pratar om vad junilistan eller ja, men media heller, så att det är inte det, men jag har själv varit väldigt nyfiken och försökt grotta ner mig lite i det här och ja, inte riktigt hittat några bra svar, så jag tänkte att vi går direkt till källan. Så att det är det vi ska prata om här idag, var om vi då i ett fiktivt scenario säger att Piratpartiet hade haft ja, men 25-50 och vi då skulle ha vår statsminister på och vice statsminister på bild. Eller Viceroy. Och ja, hur det skulle lösas. Så att jag tycker vi i så fall skulle kunna dyka rakt in i det hela och säga det. Vad upplever du vara, och du kan säga att du inte har upplevt någon överhuvudtaget, men vad upplever du vara den största besvikelsen över hur den svenska regeringen har hanterat det här? Oh, jag kanske ska börja med att säga så här, ni hörde ju nyss det, att jag har en forskarbakgrund och Henrik har lite av en liknande bakgrund, och då är man ju ganska försiktig i såna här situationer med att faktiskt uttala sig tvärsäkert om saker och ting. Eftersom att det är så otroligt mycket som vi inte vet och som vi inte kommer kunna veta förrän ganska långt i efterhand när vi verkligen har analyserat läget och det här är liksom över. Vad som var rätt väg, om det nu finns en rätt väg, vilket jag inte tror att det gör. Jag skulle väl säga att jag har relativt stor respekt för hur regeringen har hanterat det här i det stora hela. Sen finns det såklart saker som definitivt kan diskuteras, men det är också lätt att vara efterklok. Framförallt skulle jag väl jag så här i efterhand säga att man borde kanske varit försiktig eller gjort lite mer tidigt när vi hade de här fallen i början som kom hem från italienska alperna och så vidare, att man där var tydligare med att vad ska man säga, sätta dem i karantän eller se till att de isolerades på ett eller annat sätt. Man kan såklart prata om att testa mer tidigare och så vidare. Men sen vi har kommit till det stadium att det faktiskt är smittspridning ute i samhället som man inte kan spåra tillbaka, så anser jag väldigt stort att den linje som regeringen har gått på är väl det som ja, det är i alla fall inte mer fel än någon annan väg som vi har sett i andra länder. Och jag kan också se att det finns det är ju så olika förutsättningar i olika länder. Både när det gäller att vi har olika kulturer där vi har olika stort förtroende för politiker, myndigheter. Vi har också olika rent fysiska situationer som att vi i Sverige till exempel har väldigt få generationsboenden och vi är det land i världen som har mest ensamhushåll och sånt här som gör att vi är i en relativt, vad ska man säga, har en relativt god utgångspunkt i sådana här lägen.
Men ja. Det var ett väldigt snällt sätt att säga hur otroligt ensamma svenskar är, tycker jag. Det var ja, och i det här fallet så är det ju en fördel. Det är inte alltid en god sak i andra situationer. Nej, men det är ju konstigt lite, för att vi är ju så otroligt individualistiska samtidigt som vi är kollektivistiska på ett sätt när det gäller att vi har alltså, som sagt, förtroende för samhället och ja. Så det är ju speciell situation, och det är svårt att jämföra mellan länder. Sen finns det så här specifika saker som jag som pirat reagerar på. En sak är det som är på gång nu, eller som regeringen släppte här för en vecka sedan ungefär, kring såna här undantagslagar eller fullmaktslagar, som man naturligtvis reagerar på som pirat, eftersom vi är väldigt måna om att stå upp för demokratiska värderingar, och väldigt skeptiska till allting som har auktoritära drag. Nu går det ju inte att jämföra den här lagen med för extrema åtgärder som har skett i Ungern och så vidare, men det är fortfarande väldigt tveksamt om det verkligen är nödvändigt med den typen av insatser i den här situationen, om det verkligen förändrar så mycket när vi ändå har en riksdag som har samarbetat bra under den här tiden. Och det har varit alltså, för det är något som jag tycker är, som tycker är kanske det viktigaste i sån här situation, är att vi faktiskt går ihop och samarbetar, och att det finns en öppenhet också mellan liksom regeringen och oppositionen, att man försöker jobba tillsammans. Och den här typen av lagstiftning kan göra att det blir snarare blir en spänning snarare än att man är öppen och jobbar ihop. Så att, ja. Så den här nya lagstiftningen, den är du ganska besviken på då, den här som har på. Ja, jag är väldigt tveksam till om den verkligen är nödvändig och om den kommer ha några positiva effekter. Ja, som sagt, jag bara sammanfattade lite så att de av oss med ADHD också kunde vara med i det hela. Ja, nej, men det innebär ju också, även om jag tror faktiskt inte att Socialdemokraterna kommer vad ska man säga, överutnyttja det här och göra något auktoritärt av det hela. Däremot så är jag lite orolig att det kan bli ogenomtänkta beslut när man ska ta snabbare beslut. Det finns ett värde i att det finns en liten fördröjning och att fler involveras i besluten, för att då kan man upptäcka saker som kanske inte är helt genomtänkta. Jag är inne i det där. Ja, Henrik. Ja, kom det in. Det där var alltså min kusin och hennes barn som skulle säga glad påsk. Det jag ville flika in där är ju att det som Katarina pratar om när hon säger att det finns ett värde i liksom den fördröjning som en så att säga som en diskussion, en parlamentarisk diskussion kan skapa, det är ju liksom, det är en av de stora poängerna med en demokrati, och varför man ofta kan uppleva mer auktoritära regimer som är effektiva i perspektivet få saker gjorda. För jag menar, det är klart att det är lätt att få saker gjorda när man inte har någon som säger emot en eller som manar till eftertanke eller som bromsar. Men vi har ju liksom valt att ha den maktstruktur vi har och kanske liksom accepterat en viss tröghet för att det inte ska kunna bli liksom allt för knäppa beslut bara för att ett fåtal individer inte har vett vid just ett tillfälle. Så det är ju en säkerhetsmekanism i demokratin. Jag tänkte fråga lite grann, bara snika in en fråga. Men varför är man så intresserad? Vad är det för just det, jag känner att det är den här, jag vet inte, vad är det för utökad makt de vill egentligen ha? Vad är det de skulle kunna göra då? Om man tittar på den strategin som jag inte riktigt vet ens vad det är för strategi som Sverige har. För det är ingenting man pratar om. Alltså vad man har för långsiktig strategi eller hur man tänker. Men vad, om man nu
vad är det de egentligen behöver utökade resurser till? Vad är det man anser att, som på den strategin man inte pratar om, att man är på väg, att man behöver liksom? Det man säger, jag har läst igenom där, vet du, lagrådsremissen som släpptes då för en vecka sedan. Och det är ju inte så att man säger att vi ska göra, vill göra exakt det här, utan det är att man vill få lite utrymme att kunna göra saker som man inte vet idag om man har stöd för i smittskyddslagen som den ser ut idag. Så man vill göra ett tillägg till smittskyddslagen specifikt då. Som ger en utökade befogenheter att i den här situationen till exempel kunna stänga ner, exempel som de ger är till exempel kunna stänga ner köpcentrum, nattklubbar eller vad det nu kan vara, andra typer av kommersiella verksamheter. Det är en sak som de nämner. Kunna stänga ner transport, alltså det kan vara stationer eller transportmedel och sånt där. Varje terminal, jag vet inte, sånt. Det är också så att man vill kunna, hur man säger, tvinga olika vårdinstanser i olika regioner och så, och både privata och offentliga, att omfördela material och sånt, att flytta saker från en till den andra och tvinga dem att dela med sig, eller vad man ska säga. Det, och så här, det här kan, är grejer som man alltså inte kan göra idag? Ja, det finns begränsningar som gör att sånt som har direkt effekt på individ eller företag på det sättet drabbar. Ja. Som om man stänger ner en verksamhet, så har man direkt att man tar bort deras inkomstmöjligheter. Eller vad man ska säga. Det kräver väl att man går via alltså att man gör en lag, alltså att göra det med dagens förutsättningar skulle kräva en lagändring via riksdagen, och det tar ju rätt mycket tid. Precis. Ja, eller det behöver ju inte. Man har ju infört lagändringar redan, som har gått så snabbt som 2 dygn. Och det här var till exempel förändring i plan- och bygglagen för att man ska kunna använda vissa byggnader till andra saker än vad de är till för och sånt. Vi har en liten fråga från chatten. Krävs det riksdagsbeslut för att stänga av saker i samhället idag, eller hur funkar det? Ja, det är ganska mycket det som att man inte vill behöva gå till riksdagen varje gång man känner att nu behöver vi stänga ner den här grejen. Precis. Jag var lite nyfiken på det där Passmark sa där, om i den mån det går det inte att stänga ner allting, alltså ponera att vi skulle få in en helt ny art av hårlöss som var helt modiska och orsakade hjärntumörer eller whatever. Säg att vi skulle få en mer smittsam variant av MERS. MERS är alltså ett virus som det är ganska likt det coronavirus vi har nu, men det har 30% dödlighet istället för cirka 1. Okej. Vilket är liksom, då skulle en av 3 personer skulle dö, kan man säga. Och det är att nu finns det andra mekanismer som gör att det inte sprider sig. Men säg att de mekanismerna skulle försvinna, då skulle vi ju ha en helt annan situation. Och som jag har förstått det, så är det så att det här som många andra länder gör, alltså där de i princip deklarerar undantagstillstånd och framförallt inför kraftiga rörelserestriktioner. Mm-hmm. Alltså att det kan du alltså inte göra i Sverige, för rörelsefriheten för medborgare är grundlagsskydd. Och det är den man vill kunna rota bort. Nej, det tror jag inte. Det går att ta sig runt det genom att göra någon typ av speciallagstiftning i riksdagen. Men man vill väl liksom, jag tror att man vill kunna göra det i begränsad omfattning, som Katarina säger. Vilket jag inte tror du kan göra hur som helst idag än. Precis, de kommer inte med den här lagen kunna införa utgångsförbud eller den här starka åtgärder. Däremot så kan de eventuellt begränsa rörelsefrihet inom vissa begränsade områden. Det är lite oklart om det skulle innebära att ingen kommer få lämna Stockholm, eller om det innebär att ingen kan lämna den här lokalen. Precis. Mm-hmm. Jag vill säga det också, när vi just pratar om grundlagen och undantagstillstånd. Så en grej som jag lärde mig för en vecka sedan bara, det är det att i Sverige, alltså i många länder, så är det så att du kan
införa undantagstillstånd i händelse av krig eller kris. I Sverige kan du införa undantagstillstånd, men bara i krigstid. Mm. Ja, och det har gjorts en, alltså det här, den här formuleringen, det är, man gjorde i princip om regeringsformen på 70-talet här för mig. Och då diskuterades det här huruvida man även skulle införa i kristid, men man insåg att det inte fanns tillräcklig anledning att, att införa den här typen av starka friheter för regeringen att få ett sånt makt. Ja, det kan vara svårt att definiera. Man vet ju aldrig vem som får makten där. Tycker att det är kris. Mm. Och det där är ju sånt som vi har sett i andra länder också. Att man verkligen använder de här. Jag tänkte, om man går in lite grann på en fråga som rör mer hur man liksom skulle kunna, hur skulle man kunna liksom förbereda sig för en sån här kris? Om man nu tittar så här, vi har pratat lite om Piratpartiets allmänna, liksom, vad skulle man kunna ha för hållning idag? Det är liksom så här, men det, vi ser ju att det har hänt en del problem. Vad tror ni, om ni skulle vilja få för att säga en sak var, att piratpolitik hade hjälpt kanske innan eller under en sån här typ av kris? Innan är jättesvårt att svara på, måste jag säga. Det har jag faktiskt inte funderat så mycket på. Det är ju... Det har ju varit en del diskussioner kring det här med till exempel beredskapslager och sånt. Jag vet inte om det är den typen av saker du syftar på när du säger förbereda för, eller menar du liksom mentalt? Jag tänker mig kanske mer såna här saker som att, jag menar, om säg att vi hade haft att det finns en maktposition, Piratpartiet har en maktposition i samhället. Och man har byggt om samhället lite grann på de sätt man skulle vilja ha det. På vilka sätt skulle en piratpolitik som liksom finns och är aktiv kunna hjälpa vid kriser? Bland annat pratar vi om de problemen. Alltså lite det som ni tar upp här med Socialdemokraterna. Jag tror ingen tror att det är för att de vill ha massa makt och tänker ta över Sverige och liksom bli en auktoritär ledare. Men lite grann det som är deras problem, och det såg vi ju här som gick igenom i april nu, som vi har pratat om, att man ska kunna hacka telefoner, är att de inte riktigt verkar ha de verkar inte ha någon koll på tekniska system överhuvudtaget ibland, och verkar ha en extrem inställning till dem. Så att jag menar, just den här infrastrukturen, hur kan man tänka om den, och är det så, på vilket sätt skulle den tekniska infrastrukturen, eller skulle den typen av kunskap som Piratpartiet har kunna hjälpa till vid kriser? Ja, man kan ju... Jag ska bara säga en kort sak som jag kom på som är väldigt, väldigt konkret. Det var ju här om veckan som Telias nät gick ner någonstans. Eller något sånt. Bredbandsnät. Jo, Telias DNS blev överbelastad. Ja, det där är ju lite kopplat till hur vår grundläggande internetinfrastruktur är uppbyggd, och att den är väldigt centraliserad, och händer saker i Stockholm så är det som en så här svag punkt. Så bara att ha det här förståelsen för hur vi skapar infrastruktur som klarar av även extrema situationer och krissituationer. Hade det varit en krigssituation så hade det kanske varit en attack på infrastrukturen på ett ställe, och då måste det finnas andra vägar runt och så vidare. Så det är en väldigt så här, konkret sak som troligtvis hade varit annorlunda om vi hade fått styra ett tag, att vi hade haft stabilare infrastruktur. Men det var bara en konkret sak som kom snabbt. Hade du något, Henrik? Jag är inne på samma linje, men med ytterligare lite liksom lite andra perspektiv än bara IT. Men just det här med liksom system som det finns resiliens i, alltså, eller robusthet då, och även en decentralisering. För jag menar, det ena är ju som Katarina säger, alltså internet och dess struktur. Och där får man ju ändå säga att jag tror att
Jag menar, i samband med att i samma era som Piratpartiet uppstod så pratades det ju också mycket om den svenska IT-utvecklingen. Och där tror jag ju det faktum att, ja men till exempel att fiber är så spritt som det är, att vi har så mycket IT-infrastruktur som vi ändå har i Sverige, det tror jag har gagnat. Men däremot så tror jag att förutom att det finns såklart ett centraliseringsproblem där, så tror jag ju att även sådana här andra saker som typ livsmedelsförsörjning till exempel. Nu har vi inte haft några problem med det och kommer förhoppningsvis inte få det. Men överlag så liksom ju mer centraliserat sådana här supply chains är, desto sårbarare är det. Och där tänker jag mig väl att en piratpolitik kanske liksom, ja men det skulle kunna möjliggöra för de som kanske inte är intresserade av att bo i en storstad på samma sätt som de nu tvingas göra på grund av arbetsmarknad och den typen av struktur, att kanske flytta mer till landet och leva på ett lite annat sätt som kanske har en hållbarhet i det längre perspektivet. En sån sak är ju, nu ska vi se vad jag tänkte på. Ja men även det här, alltså vi snackade upphovsrätt lite grann. Det var ju också lite diskussioner om det där. Ja men som typ nu när sjukvården har brist på material. Så var det ju, det är ett antal då som har liksom velat ja men, producera ersättningsmaterial med 3D-printrar och dylikt. Och då såg det väl ut ett tag som att det skulle kunna bli en upphovsrättsstrid där. Nu blev det inte det, för jag tror företaget som drev det hade nog tillräckligt mycket vett att tänka, driver vi det här längre, då kommer vi få en jädra massa badwill som vi inte vill ha. Det där kom ju in även, det var ju också, var det Trump som försökte köpa upp patentet från ett, vad heter det, tyskt företag till en kandidat för vaccin? Hela patentsystemet, ja, nu var ju det företaget tillräckligt stod upp för att det här är någonting som ska finnas till för alla, inte för amerikaner eller vem det nu kan vara, de som kan betala, utan det är ju något som ska tillhöra alla. Så det var ju tur det. Annars kan ju den typen, det är ju ett problem om man ser till andra sjukdomar globalt nu. Det är ju många sjukdomar som kan behandlas som dödar miljontals årligen, framförallt i fattiga länder, för att patent hindrar de här läkemedlen att komma dit där de behövs. En annan sak, för du nämnde det här med 3D-printers och sånt, det är ju faktiskt någonting som i sig står i vårt politiska program. Jag vet inte om det står under kulturpolitiken faktiskt, tror jag. Att vi är väldigt positiva till att till exempel utöka biblioteksverksamhet och liknande till att även innefatta den här typen av makerspace eller kreativa, vad heter det? Ja, kreativa platser, labb. Där man även blir då där fler medborgare har möjlighet inte bara att ta till sig kunskap som biblioteken är där till för, eller kultur, utan också utveckla andra typer av färdigheter som är värdefulla i dagens samhälle och för innovationskraft, kraft och entreprenörskap och problemlösning. Liksom. Jag menar, Hade de funnits där hade vi också haft ännu fler 3D-printer som kunde printa visir. jag tänkte också det liksom, alltså nu är det en liten annan, men tänk er en situation där basala 3D-printers hade varit lika spridda som datorerna är. Alltså av vissa typer av varor hade vi kunnat få en helt annan slags produktion. Alltså som funkat helt annorlunda. Och det tror jag, alltså den typen av decentralisering, den tror inte jag är någon nackdel under svåra kriser faktiskt. Verkligen. Nej, för att det vi pratar om, alltså det som jag tycker är så spännande är ju på ett sätt det här att helt plötsligt så blir det, du vet, samhällets korthus, infrastruktur, alla de här så att säga svagheterna i samhället blir så extremt tydliga under en sån här kris. Och jag tror att många kan se dem.
Jag tänkte på en annan lite grej som nog inte, som, alltså dels hela vår distributionskedja som du var inne och pratade lite på, framförallt i kris. Men jag tänkte på en annan grej också som inte rör den här krisen, men just el och hur man kan decentralisera den. Det är ju såna här saker som både internet som tagit upp, men elen är extremt problematiska i formen av en annan typ av kris där kanske någon illvillig aktör vill slå ut ett samhälle, så känner jag mig rätt orolig för att det är sånt här som jag tror inte det tar, jag ska inte säga att det är enkelt, men jag tror heller inte att det känns inte så stabilt. Nej, jag läste i morse om i Libyen, ganska stora skillnader mellan Sverige och Libyen, men där hade de ju, jag har ju faktiskt bott i Libyen tidigare, innan ja, under Gaddafis tid, innan revolutionen. Och de får ju typ allt sitt vatten från The Great Man-Made River, som den kallas. Det är ju en tunnlar som har borrats ner från så här underjordiska sjöar under Sahara. Och nu när det är konflikter där, så hade ju så här rebeller stängt av vattentillförseln till Tripoli, huvudstaden, och ja, flera miljoner människor som tappat vattentillförseln. Och det gäller ju även då till exempel sjukhus och så, när man är i en situation där man försöker hantera en sån här kris. Magiskt. Låter som en otroligt dålig idé. Ja. Jättedålig. Tveksam lösning. Fast i många fall kanske man inte har något val, men det jag känner är en av grejerna till varför jag tycker väldigt mycket om Piratparti är just den här idén som ni pratar om, decentraliseringen. Och då är det liksom, för mig blir det ganska tydligt att man kan decentralisera väldigt mycket tack vare ny teknik. Och den tekniken som redan finns. Vi har tillgång till att hitta mycket mer spännande lösningar på decentralisering. Bland annat naturligtvis via solkraft och sådana där saker. En liten instickare från chatten. Bob the Hacker skriver: man behöver inte spränga särskilt många elstolpar i fjällvärlden för att kapa elen som går från Norrland till södra Sverige. Så det är en himla tur att ingen har försökt göra det. Nu ska vi inte ge folk några idéer, men ja, det är en ganska bra tur. Och ja, vår elförsörjning är inte speciellt bra utplacerad längs hela landet. Det är också korrekt. Ja, verkligen. Det jag tänkte på... förlåt, vi kör. Att vi lever i ett land med den formen det gör också, alltså, som är så avlångt som det är. Det gör ju att det liksom... Det i sig gör ju att hur man bygger systemet, om man bygger det som man har gjort det, så finns väldigt stora förutsättningar att bara klippa av den där försörjningen på vissa ställen och sen blir det väldigt dåligt. Och sen också att vi inte riktigt ser internet alls på samma sätt, liksom som en väg eller som ett avloppssystem. Det är ingenting man, det är någonting som man på något sätt bara kan låta hända eller sälja ut och sådär. Men det kan man ju verkligen hoppas att folk ser, kanske ännu mer nu än någonsin, hur beroende vi är av internet i en sån här situation. Det är ju den, när man helt plötsligt ska jobba hemifrån eller plugga hemifrån eller någonting, inget av det hade ju varit möjligt utan internet, utan ett stabilt nät. Jag kan inte föreställa mig, jag har så svårt att föreställa mig ett liv utan internet. Alltså jag kan inte ens tänka mig vad som skulle hända om någon bara skärde av min lina här liksom. Vad jag skulle göra, tänk om hela internet, så att telefonen dog, allting var helt nere. Vad skulle man göra liksom? Du vet, ditt kort skulle inte funka längre, du skulle inte kunna betala, du skulle inte kunna göra någonting. Brus, jag har kontanter. Ja, kontanter, det är därför man har kontanter i kudden, alltså det är autostyle. Apropå kontanter tänkte jag säga en annan sak som vi pratat mycket om i Piratpartiet, som är väldigt relevant i en sån här situation. Och framförallt den ekonomiskt svåra situation som många hamnar i och med att företag kraschar och folk blir uppsagda och man förlorar sin inkomstkälla. Det är ju basinkomst. Som är något som vi har pratat om länge. Och i den här situationen så är det kanske mer relevant än någonsin. Nu är det vissa som, när jag pratar om basinkomst så pratar jag alltså om att staten då ska ge ut pengar till medborgarna eller de som bor i landet.
Och det gör man ju nu i flera länder i och med det här. Det är ju dels i USA, jag kommer inte ihåg vad det är, 1250 dollar eller något till varje vuxen och 500 dollar till varje barn. För att just många hamnar i en situation där de helt plötsligt har förlorat sin inkomst, men ändå måste kunna betala hyror och ge mat till sina barn. Liksom. Nu är vi ju en situation där det kanske inte... Det är många som säger att ja, men det här är inte en efterfrågan kris. Det vill säga, det är inte så att människor generellt just nu sitter liksom, har förlorat en massa sin inkomst, utan det gäller ju bara vissa grupper. Men just för de grupperna så är det ju katastrof. Ja. Får jag bara lära insticka där innan vi släpper på Passmark. För att förklara det här med basinkomst. Jag har ju så här. Det var ju en av sakerna som var helt ny för mig när jag kom in i piratrörelsen. Jag hade ju aldrig hört talas om det. För mig lät det bara som ett socialbidragssystem utan krav. Men jag har lite så här anekdot som jag har tagit ihop om hur det skulle fungera. Som jag skulle hoppas att ni skulle kunna då dementera eller säga att det är så det skulle fungera. Är det okej för er? Sure. Ja, vi leker en lek här nu att vi fyra är invånare i Sverige och jag och Kringland, vi gillar inte det här så att jag och Raccoon, vi jobbar inte. Jag kanske tjänar 2000 i månaden för att jag städar på min någons kontor eller whatever. Men Kringland tjänar ingenting. Och sen så har vi Katarina, hon har ett vanligt forskarjobb eller liknande. Hon tjänar kanske, ja, men säg för sakens skull, 50 000 i månaden. Och Henrik han är dödsrik, han är super mega affärs, så han tjänar alltså 100 000 i månaden. Och sen säger vi att vi hade en basinkomstnivå som ligger på 10 000, för att göra det enkelt att prata om. Och då skulle det då innebära att jag och Kringland, som då inte har några jobb utöver, vi skulle få de här 10 000. Och det är ingen som skulle fråga sig till det. Vi skulle kunna fortsätta pyssla med våra streaminggrejer och politiken och liknande. Och det är ingen som skulle riktigt bry sig. Katarina, som då tjänar 5 000, hon kanske bara skulle få 3 000 av de här 10, för att hon har så mycket van. Men hon skulle ändå få en del av det. Och Henrik då, som har mega inkomsten Macallan, där ser man inte något behov av att ge några pengar alls, för att han har så mycket större inkomst själv. Är det rätt uppfattat om liksom basinkomst? Alltså basinkomst, ja, basinkomst kan utformas på väldigt många olika sätt. Det exempel du gav är någon variant av det som man brukar kalla negativ inkomstskatt. Det vill säga att det är inte så att samma summa ges till alla, utan det beror av vilken inkomst du har. Och när du har en viss nivå av inkomst så slutar du alltså få. Det blir en sån avtrappning liksom, ju högre inkomst du har. Och det är väl det vi har pratat om också. Däremot så skulle vi, i de förslagen som vi har kollat på och som känns rimliga att införa i samhället idag, så skulle väl inte jag, om jag då får 50 000 i månaden, få någonting överhuvudtaget. Utan det kanske skulle sluta om du får vid 18 eller 20 000. Och att det är om du har lägre än det som du får en inkomst. Så till och med du då, som har, man kan även göra så att till och med du då, Spotto, som har 2000 i inkomst, så kan man säga, så räknar man av en liten del av det. Så att om du går från ett läge där du inte har några inkomst alls, och du får då 10 000 i basinkomst, till att du går till att du får 3 000 en månad, där du betalar 1 000 i skatt, och sen så dras 1000 av, du får 1000 mindre i basinkomst, och sen så får du ändå i slutändan då har du ändå i slutändan 1000 kronor mer i månaden än vad du hade om du inte jobbade alls. Sen så har vi lite, jag förstår absolut. En liten instickare här bara, är det bara beroende på inkomst eller också kapital? Säg att jag har 0 kronor i inkomst med 1 miljon på kontot. Och jag kan väl svara på det här. Det handlar också om vilken modell man kör. Så att säga. Och jag skulle vilja ha lite, jag vet inte vad jag själv skulle känna på det här. Det beror på, för mig i alla fall, hur länge den här miljonen har legat på kontot. Annars så kanske affärsmän kommer göra så att de tar ut lön en gång om året eller liknande. Så att jag vill också se till att man inte utnyttjar det systemet, utan det ska vara till för att
lyfta upp de som är längst ner, och framförallt för att de som inte vill eller behöver eller ibland kan jobba ska kunna ha en drägligt sätt att ta runt sin vardag. Mm. Ja, alltså absolut. Man får ju, nu kommer jag låta som en tråkig politiker, men man får ju utreda exakt hur det skulle se ut så man kan ta hänsyn till sådana saker som om man har sitter på storkapital till exempel. Och jag tänker på, men tanken är ju att det ska vara där dels som ett, vad kan jag säga, en grundtrygghet för alla. Att man har någonting att falla tillbaka på. Och det handlar dels om att de som inte kan jobba ska ha någon typ av inkomst. Eller om du bara kan jobba deltid för att du har en kronisk sjukdom till exempel, så ska du ändå kunna göra det och klara dig och inte behöva oroa dig om en månad inte kan jobba alls för att du har beroende liksom. Och andra ord, kliva in där, alltså, eller bland annat kliva in där idag socialbidraget och aktivitetsersättningen är tänkta att göra jobbet. Och samtidigt då förenkla bidragssystemet. Precis. Och det kan ju även vara, men det kan ju även fungera som en, ska man säga, trygghet eller lite maktutjämning gentemot en mellan anställd och vad heter det, arbetsgivare. Ja, det var ju Milton Friedman som pratade, alltså när han pratade om negativ inkomstskatt, då pratade han just om den aspekten. Mm. Och det handlar ju om att du inte ska vara så beroende av ett arbete att du måste stå ut med. Att du säljer din tid till vilket pris som helst helt enkelt. Mm. Ja, och också i dagens samhälle när vi har fler och fler som jobbar som frilansare eller konsulter eller inom gigekonomin eller det är fler och fler som jobbar i osäkra anställningar, och att då kunna, att det finns en fri, att det finns en trygghet även för dem som kanske inte på samma sätt alltid kan utnyttja det traditionellt svenska systemet, kan man säga. Men nej, men för det där tycker jag är jätteviktigt. Det där känns som en sån poäng, och det är sånt man också ser kanske så här i krisens spår. Att det finns någon idé om att alla svenskar har ett arbete och har ett hus. Och det finns den här svenska drömmen som är ouppnåelig för så många. Och så många människor som idag på ett helt annat sätt lever paycheck to paycheck. Och inte alls kan göra de här smarta besluten som man förväntas göra. På grund av att man just kanske inte har råd. Så där finns det verkligen det är en jättesån viktig trygghet. Vi har en fråga från Bob the Hacker samtidigt. Okej, okay. Jag sköter frågorna här, Raccoon. Ja, okay, nu är du tyst. Så att kom inte här och lek okay. Min planhall. Bara right. Tyst med det. Vilken basinkomstmodell tycker ni är bäst? Kan vi börja med först och främst. Jag personligen kan inte tillräckligt mycket om färdiga modeller. För att jag började. Jag får precis ta en sorts jobb. Jag har inte basinkomster. Jag vet inte tillräckligt de färdiga modeller, för att jag upptäckte så tidigt när jag började kolla på bland annat Yangs modell och liknande att jag vill bygga min egen modell för Sverige om det här ska fungera, så att jag har inte brytt mig om att sätta mig in i dem. Katarina, nej. Du kan väl ta nästa svar. Ja, alltså man kan ju göra en enkel uppdelning mellan det som kallas för negativ inkomstskatt, som då beror på vad du har för inkomst, och det som den typen av basinkomst som det är samma till alla. Det är ju en enkel uppdelning man kan göra, och där är ju helt klart det som kallas för negativ inkomstskatt lättare och billigare att införa i dagens system. Så att det kan ju vara en fördel av den anledningen. Sen kan man ju utforma det mer i detalj på olika sätt. Och där kan jag inte heller riktigt säga exakt hur det ska se ut, utan vi har alltså till exempel Kristina Engström som ju är piratpartistisk för detta är ju parlamentariker. Han har ju räknat ganska mycket på det här och har en modell som han kallar för basinkomstgaranti, tror jag. Ja, det är något sånt det heter. Garanterad basinkomst eller något sånt. Ja, som är en variant av det här. Liknande det som vi har pratat om det
nu det exempel som du gav, eller det, ja, så som jag förklarade. Så det är väl något i det hållet som i nuläget känns mest rimligt att införa. Och att det då skulle ersätta till exempel då vad heter den kommunala, det som har varit socialbidrag tidigare, vad heter det? Ekonomiskt bistånd. Ja, det kanske är det det heter. Ja. Det skulle ersätta det. Det skulle kunna ersätta grunddelen av A-kassan och också studiestöd. Och aktivitetsersättningen också. Mm. Precis. Så att, då, och att det skulle också då vara en anledning att det här också är mer... hur man kan förstå det ur ett piratperspektiv är ju även att dagens system är väldigt, det finns väldigt höga krav på vad du får och inte får göra och väldigt mycket du måste rapportera exakt vad du gör med pengarna och vad du har i ditt kylskåp och du får inte ha en bil och samtidigt få försörjningsstöd till exempel. Och det innebär ju att idag så har staten bestämt vissa kriterier som du måste uppfylla för att kunna få det här. Som innebär dels en ren inkräktning på ditt privatliv. I att du måste rapportera allt du gör. Men också att de på något sätt tar ifrån dig. De säger att de vet bättre. Vad du behöver och inte behöver. För att kunna komma tillbaka i arbete. Eller för att kunna bidra med värdet i samhället. Liksom. Ja. Medan vi ser det så som att den som, det är klart att man behöver, kan behöva stöd utifrån, men generellt sett att du känner dig bäst och kan se att om jag har en bil så ger det mig större möjligheter att i alla fall arbeta lite grann, för annars kan jag inte ens ta mig hemifrån. Nej. Eller vad det nu kan vara. Vi sätter ju väldigt stort värde på folks rätt till någon slags autonomi i sitt liv och liksom, ja. Och det är så intressant det där du säger, Katarina, just med tanke på hur systemet är byggt. För det präglar ju välfärdssystemen generellt. Jag befinner mig ju i en ganska, personligen i en liten speciell position där. För jag, beroende på liksom olika omständigheter, jag har aldrig behövt oroa mig särskilt mycket för min personliga ekonomi. Jag har haft tur med jobb och sånt där, men jag är ju beroende av personlig assistans, vilket de flesta av alltså vilket ni som är med i studion vet. Och där är det ju så att för att överhuvudtaget få personlig assistans idag så måste man, i alla fall jag var tvungen att sitta egentligen 2 timmar och verkligen tala om hur dålig jag var på precis allting. Och det är liksom... Ja, vad hemskt, förlåt att jag skrattar, men ja, shit vad hemskt. Det är fruktansvärt nedbrytande och jag kan tänka mig att det är ungefär samma känsla som man drabbas av, eller liknande i alla fall, när man liksom måste gå till socialkontoret och be på sina bara knän för att ha råd med mat liksom. Och alltså, för mig så tror jag att jag tycker att det här med basinkomst är en bra idé. Det handlar liksom om att jag tycker att någon slags värdighet, det är liksom en mänsklig rättighet. Ja. Det står ju faktiskt, det är en av de första grejerna som står i stadgan om mänskliga rättigheter. Och då tycker jag inte att det är bra att vi har ett trygghetssystem som är så fruktansvärt förödmjukande. Verkligen. Inte för att förminska den frågan, det var ett kraftfullt tal, men vi ska gå vidare till nästa fråga. Ja. Det låter som att ni vill riva Försäkringskassan, socialförsäkringen och så vidare, stämmer det? Och jag är inte helt uppdaterad i Engströms modell, jag har bara läst den en gång. Men det ingår väl i den modellen att riva Försäkringskassan, socialförsäkringen och så vidare. Ja, i mångt och mycket. Sen kan det vara vissa delar av vissa personer som kan behöva finnas kvar. Men i mångt och mycket, ja. Ja, de modeller jag har tittat på till exempel, de har till exempel kvar sjukförsäkring. Ja, jag förstår. Så att men det är riktigt tror jag att i en basinkomstmodell så skulle Försäkringskassan bantas ganska mycket.
Driver Piratpartiet basinkomst som en fråga om att kunna smidigt ersätta olika typer av bidrag samt att ha en mer makt gentemot arbetsgivaren, eller också rent ideologiskt som en fråga att jobb och lön inte ska behöva vara centralt i en människas liv? Det där är väl lite delad fråga, tror jag, men jag skulle säga, ja, precis, både och, men den andra delen är bra mycket viktigare för mig. Just för att företagen får en friare möjlighet att, eller så här, att kunna liksom, alltså så här, det blir inte lika förödande om du behöver sparka någon, för du vet att du behöver inte skicka ner dem till socialförsäkringskontoret, så att det kan också alltså göra det friare. Jag skulle säga att båda delarna är jätteviktiga. Jag också, men du har ju rätt. En sak du säger, eller jag antar att det är de menar där. Vi har ju i samhället idag så är mycket av allting kopplat till både ekonomi och status och det ena och det andra. Hur andra människor ser på dig är kopplat till ditt arbete och din anställning. Och vi är väl lite mer för att det är inte det enda sättet att bidra med värde och enda sättet att man ska få respekt som människa. Nej, och det jag vet att vi pratat mycket om också är ju det. När man tittar in i framtiden bara och ser hur mycket man kan automatisera bort. Vi pratar ju banker, vi pratar inte bara sådana här vanliga jobb, men även med typer av blockchain-lösningar som kommer, pratar man nästan alla tredjepartsjobb. Mycket av den kodning till exempel, AI, den utvecklingen som vi har pratat om i flera avsnitt, ger ju kanske för handen att det är ett sådant samhälle som man är på väg in i, liksom, oavsett och utan de andra grejerna, att man kanske blir så till och med illa tvungen att göra någonting. Vi ska gå vidare. Pirat, alla förlåt, Henrik, kör. Kör, Henrik. Nej, jag tänkte säga att det är ju också, alltså, det finns en till dimension i det där. Alltså, det ena är ju naturligtvis att jobb försvinner. Men jag tänker också liksom att med en basinkomst, så tror jag att, alltså, jag tror väldigt få människor skulle sluta arbeta, om man då definierar arbete i vid mening. Däremot så tror jag att det finns gott om personer som kanske ett skulle liksom göra andra saker, kanske mer ideellt jobb. Och det, jag menar, det har vi ju nämnt. Men jag tänker också att, om jag säger så här, jag tror att om basinkomsten var stabil och någonting som man vågade liksom lita på, jag tror att det kanske skulle startas fler små företag. Det tror jag också. Och framförallt skulle föreningslivet skulle få sitt lyft också. Det är ju verkligen döende, föreningslivet. Ja, och vi är ju också i samhället, alltså i situation där du har, där saker rör sig framåt och förändras snabbare och snabbare i hela samhället. Och det kräver dels att vi utvecklas, vidare utbildar oss genom livet till exempel. Du kan göra också att företagen mycket kortare livslängd än vad de hade förr. Så det här med att ha, liksom, jobba hela livet på företag är inte riktigt ens. Det är inte, saker förändras liksom. Det är inte som det var för 50 år sedan. Och när saker förändras, eller vi behöver ett system som gör att saker kan förändras snabbt. Och vi kan byta riktning i vad vi gör. Utan att det innebär att vi faller till botten och riskerar allt. Utan att det blir ett smidigare övergång mellan, som du, vanligt arbete, frilansande, att vidareutbilda sig, eller som du sa, Henrik, starta företag och så vidare. Otroligt viktigt just det här med, alltså, basinkomsten som en underbyggnad för förändringsmöjlighet. Det är superviktigt. Ja, och då ska vi gå vidare till nästa fråga. Piratpartiet är lika med kommunister. Nej, Elion, vi är inte kommunister, vi är pirater. Sluta kalla mig för fula saker, du snäll. Jag tror att det var lite skämt som bedrevs i kommentaren, är ungefär så här. Jag ska läsa den här uppe. Läskigt med ekonomiska modeller applicerat i samhällen. Ena sekunden görs mot statliga förändringar. Och whips, så har man etablerat planekonomi. Jag läser in en kanske en viss ironi, men kanske inte. Men jag tycker i alla fall att det blev en kul små ordvitsar här i chatten. Ja, jag kan säga att jag får inte skämta vidare på det här, men
jag förstår att det inte gick så bra för dig. Och inte, och ja. Mm. Rubensson. Diverse högerfigurer, till exempel Charles Murray, driver ju någon version av basinkomst mest som en ursäkt för att kunna totalt avveckla statlig finansierad sjukvård och liknande. Jag tycker det är viktigt att poängtera att många skyddsnät fortfarande behöver finnas för att de flesta ska få en värdig tillvaro. Vad säger du om den? Vi kan börja med Stensson. Ja, jag ser inte som att det är en ersättning för sjukvård eller utbildning som gör de huvudsakliga uppgifterna som jag ser att staten ska sköta. Eller det offentliga i alla fall, för att ge dem alltså lika möjligheter till människor. Utan det handlar mer om det ekonomiska skyddsnätet. Alltså jag håller naturligtvis med, och som jag sa, i de modellerna jag har tittat på så har man ju behållit sjukförsäkringen, så vitt jag vet. Jag vet att sjukvården i Sverige idag, den är på en sån utgiftsnivå att skulle vi stoppa in den i, så att säga, under ett basinkomstparaply, det skulle inte bli bra alls. Det skulle vara en jättedålig idé. Så att jag är naturligtvis inte för något sånt trams. Vi har ju faktiskt, jag tänkte göra lite reklam för oss själva. Vi har ju faktiskt pratat basinkomst just med Engström här i ett avsnitt tidigare som man kan hitta på YouTube. Och där pratar vi lite grann om hur skulle man någonsin kunna ha råd med det här. Jag tänkte, är ni sugna på att gå in och prata lite grann om hur man skulle kunna tänka för att faktiskt betala för det, eller det kanske är en för stort ämne. Jag kan alldeles för lite om det. Jag kan, alltså jag vet ju, jag har ju pratat med Christian om det här. Och enligt den modell som han har tagit fram så skulle det inte, eller den modellen skulle inte vara så himla dyr, utan innan Katarina svarar det här långa, vår eminent vän Nichao i frågan pirat i vår Discord, som Raccoon kan se till så att det kommer en länk till i chatten på Twitch också, har just lagt upp Christian Engströms hela då uträkning, bloggserie om basinkomstindex, för den som verkligen vill gå in och grotta i den. Kan rekommendera, det finns jättemycket att läsa på Christians hemsida. Men om vi ska ta det snabbt kring finansiering, så innebär det ju, alltså om man då ersätter A-kassan, kommunala försörjningsstödet och CSN, så skulle det täcka dagens utgifter som man har där, skulle täcka ungefär 75% av kostnaden för basinkomsten för de grupperna. Och det andra han föreslår, att det resterande tas från att man jämnar ut momsen. Det vill säga 25% moms på allt. Det finns ju vissa sektorer som har lägre moms idag. Det är hans förslag. Och det handlar om, alltså det är ju inga pengar alls egentligen i jämförelse med vad som pumpas ut just nu när vi pratar liksom 500 miljoner till bankerna. Utan det handlar ju snarare om en total kostnad på, jag tror att det var, nu har jag inte exakta siffran i huvudet, men om det var mellan 100 och 120. Det kanske bara var. Okej, nej, jag ska inte säga några siffror, för jag kommer inte ihåg exakt. Men det täcks till stor del av de system som det ersätter. Jag vill bara flika in en grej också. En modell som jag har varit rätt nyfiken på och skulle önska att man utredde, det är att ha någon typ av så kallad LVT, alltså Land Value Tax, som en del av finansieringen i basinkomst. Jag vet inte om det är en bra idé eller inte, men jag skulle önska att man tittade. Ja, jag har läst lite om det med land value tax. Det är ju en del av en större fråga om att göra om skattesystemet. För även, du nämnde, Christian, det här att vi har mer och mer automatisering av vissa arbetsuppgifter till exempel, vilket gör att vissa typer av jobb försvinner. Det innebär ju att vissa typer av våra största skatteinkomster kommer ju idag från skatt på arbete på olika sätt.
Vilket innebär att om vi går mot en större automatisering så behöver vi också se över våra skattesystem. Och i det här land value tax är en av de kandidaterna som är intressant att kolla på. Mm. Men det är som sagt en stor egen fråga att se över skattesystem. Det kanske vi inte behöver göra här idag. Nej, det kanske vi inte ska göra idag. Men det är spännande. Jag vet att det här är ju någonting vi kommer tillbaka in i. Och det blir lite grann den här grejen i krisen. Kanske Sveriges förmåga att beskatta arbete men inte kapital. Och hur man skulle kunna tänka om med beskattning i nya finansiella system som e-kronor och så vidare. Och för de som är intresserade av det, så finns det faktiskt, har vi pratat både om kryptospecifika lösningar, men vi har också pratat om andra tekniska lösningar på de här problemen. Jag ska se om jag kan posta avsnitten sen efter allting om man vill nörda sig in i lite mer. För jag vet att det är många som kommer vara så här, men hur gör man det här då? Och det här har man inte råd med och allting sånt där. Men bara säga att det finns jättemånga spännande grejer man kan grotta ner sig i, både på den här kanalen och naturligtvis på Christian Engströms blogg. Och det finns något över hela internet om man verkligen vill tänka mer på det. Får jag bara, för nu innan vi går vidare, för vi är ju faktiskt här egentligen för att diskutera åtgärder i med den kris vi står mitt i. Så jag tänkte bara, vi har diskuterat lite hur man snabbt och enkelt skulle kunna införa ett stöd till människor i den situation vi är nu. Alltså en ekonomisk stöd till de som förlorar jobbet. Och där har vi pratat om att man väldigt lätt skulle kunna införa en typ av basinkomst som vi pratade om som en gigfallskärm. För att det framförallt handlar om de som har sådana här osäkra jobb eller vad ska man säga, frilans. Det kan handla om konsulter inom IT eller det kan vara journalister eller det kan vara sådana som kör Uber Eats liksom. Att man kan införa en typ av basinkomst för dem som helt enkelt förlorar sin inkomst. Så att vi inte behöver i första steg byta ut våra bidragssystem som vi har. Man kan ju se lätt. Mm. Vi samlar information varje månad om människors inkomster så att man kan se vilka som tappar inkomsten och bara sätta in en klumpsumma på skattekontot. Vi har en livlig diskussion just nu i allmänning. Och den grundade sig väl lite i frågan. Vi kan börja med Henrik den här gången. Tror du att det blir ett problem med att väldigt många människor väljer att istället för att jobba så sitter man hemma och spelar WoW, World of Warcraft, vill säga dataspel? Jag tror inte det, men jag ska inte säga att jag vet. Tror verkligen inte det. Katarina, vad säger du? Jag tror inte heller att det skulle ju definitivt vara en del människor som gör det, helt klart. Men det är inte en man måste ju också sätta en nivå som är, tanken är att det är en nivå som man klarar sig på men inte lever bekvämt på, om du förstår vad jag menar. Precis. Precis, det är det att man ska kunna leva bekvämt, för att grejen är så att det krävs ju inte mycket man behöver tillägga för att faktiskt kunna leva bekvämt. Jag exempelvis har väldigt, väldigt många vänner som arbetar heltid med just e-sport och bara att spela, framförallt Twitch streamers och liknande. Men jag själv för väldigt länge sedan exempelvis sålde en del Diablo 2 Lord of Destructions items. Och då gick man ju hem efter skolan hela dagarna och så satt och sprang de här banorna och dödade bossarna och fick items som man sen kunde sälja och få pengar för. Och det är ju dessutom en väldigt stor asiatisk marknad. Förr i tiden, nu är det väl mest bottar som gör det, men förr i tiden så var det ju asiater som satt och livnärade sig på att levela upp WoW-gubbar till 60. Ja, men precis. Och som man sen skickade och sålde till europeiska spelare. Så att när vi skulle börja spela så behövde inte vi, utan vi kunde gå in och betala $200 så fick vi en gubbe level 60 med full gear liksom. Ja, jag minns den tiden. Men jag menar, alltså det tycker inte jag riktigt är så här, alltså det tycker inte jag, alltså jag är inte säker på att jag tycker att det är liksom, det är egentligen inte ett jätteallvarligt problem. Alltså det är klart man skulle önska att folk gjorde något mer produktivt med liksom sitt liv, men du valde ju att lösa, alltså när du valde ju att så att säga att bedriva den verksamheten säkert som ett som
Ja, dels som ett svar på vad du upplevde som en efterfrågan, men sen alltså som ett sätt att få pengar. Och jag vet inte, jag har väldigt svårt att sitta och säga att det är ett fruktansvärt dåligt sätt att få in pengar, ur moralisk synning. Förstår du vad jag menar? Förstår vad du menar. Och så här, nu var det inga stora summor, jag tjänade på det, men det, liksom, det finns ju väldigt många sätt att faktiskt göra en miniinkomst. Precis som det hade kanske kunnat vara folk som hade satsat hårdare på fotboll. Mm, ja. Som kanske inte blev upplockad i tidiga tonåren som de flesta som kan livnära sig gör. Ja, men som jag sa tidigare så kan man göra en modell där det trappas av när du får en inkomst. Ja, så det hade inte behövt vara ett problem att få. Nej, det är inget problem. Alltså det kan ju bli ett problem om du tjänar en inkomst svart. För då vet inte staten om att du tjänar en inkomst. Men då är det ju du som bryter mot lagen. Men som sagt, det inte finns... om jag tjänar under 15 000 eller vad det är. Per år? Nej, det är ju grundavdraget. Mm. Nej, men då är det för lite så är det kanske inget problem. Ja, men och det är just det är sådana små saker som kommer göra att folk kan leva på sin basinkomst. Och det är därför jag är nyfiken på att gå till roten om det här, om det kan bli ett problem. För att jag själv ser det verkligen inte som ett problem, utan jag tror verkligen att det snarare kan bli en möjlighet för att vi ska kunna gå vidare som samhälle. Just det här att folk börjar jobba mer med kultur och liknande. För att säg vad du vill, att jobba med e-sport på det sättet, det blir att jobba med kultur. För det är någons konstverk, det är någon som har gjort det här svärdet, det är någon som har designat den här världen. Och då köper du och säljer det, då det är inte på något sätt egentligen annorlunda än att köpa och sälja konst för mig. Jag kan bara flyga in att när jag gick i skolan, då skulle man ju göra så här. Man skulle göra ett specialarbete om en konstnär. Jag envisades med att få använda en tv-spelskreatör då. Och det här var i slutet på 90-talet. Och jag hävdade ju med en fas att det är kultur. Och kommer fortsätta hävda det. Men apropå just det här med liksom basinkomst och risken egentligen att väldigt många människor blir passiva och omotiverade. Jag vet att våran partikamrat Sara Hjalmarsson har tittat en del på olika sätt om man nu upplever den delen som ett problem, på olika sätt som man kan komma till rätta med det. Är det upp till samhället eller individen att hitta ett syfte? Jag tycker att det är upp till individen egentligen. Jag tror det finns en större chans att hitta ett syfte och hitta dig själv och hitta vad du vill göra. Hitta dig själv, det låter väldigt så här klyschigt. Men jag tror att man skulle kunna se en effekt av att fler stannar hemma första åren. Sen tror jag att det skulle förändras för att man... Ja, det finns väl en gräns för hur många år du vill sitta och bara spela tv-spel. Jag ska inte dataspel, förlåt. Gud, jag skäms nästan lite här, för jag är inte själv direkt spelare, så jag har lite svårt gamer att komma in heter det. Om jag får be. Ursäkta, gamer. Hallå, vad fan? Vad fan, kom igen nu. Jag identifierar mig inte själv som gamer, så jag har lite svårt att ibland associera, men jag tror jag förstår. Och med grejen den att är man i en situation där man känner sig trygg och lugn och så är det möjlighet att utveckla sig i en situation där man sitter och är stressad över att när som helst förlora sin inkomst, när som helst avkrävas mer information och byråkratiskt arbete för att överhuvudtaget kunna överleva. Jag tror att man är i en bättre situation om man har en ekonomisk grundtrygghet. Att faktiskt det ska leda till att du gör någonting som är konstruktivt både för dig och för samhället. Ja, och jag vill kanske bara slänga in här, för det blir en väldigt intressant diskussion här som handlar lite grann, som också fortgår i chatten här, som handlar just om det här värdet. Men jag menar, om man då säger så här att några av de som tjänar mest pengar i världen idag är folk som spelar dataspel. Mm. Det är kanske en av de
mest spela valda. Spela dataspel, spela på finansmarknaden. Det är de ja, spela fotboll. Spela fotboll. Någonstans så tror jag att man har en väldigt snäv syn, och vi har fortfarande det, av vad är det som skapar värde i ett samhälle. Och ja, många av de jobben vi har idag, om man nu skulle titta, exakt, om man nu verkligen skulle titta på vad är det den här personen gör, den sitter och för över Excel-data från hit till hit ungefär. Är det här verkligen ett värde för samhället, eller har vi kanske, har vi hittat på att vi ska behöva, alltså jag, nu är jag taskig här va, men det finns jättemånga fall där det verkligen behövs. Men, ja, men jag förstår vad du menar, jag förstår absolut vad du menar. Det är det här som Roland Paulsson brukar prata om som bullshit-jobb igen. Jo, men det är ju det vi pratade om förut lite där, att idag så är ditt samhällets syn på dig och ditt värde är beroende av ditt jobb. Kanske speciellt i Sverige skulle jag säga också, för här identifierar man sig så väldigt mycket med vad man jobbar. Ja, och att det är ju inte alltid så att det faktiskt innebär värde där du gör som ditt jobb. Nej, men alltså, jag tänker på det. Säg att vi hade en grupp på 10% som valde att inte göra så mycket mer än just ha sin basinkomst och sen bara, ja men då får det väl vara så då. Alltså, jag vet inte, jag har väldigt svårt att se det som ett problem. Jag tror att uppfattningen att det skulle vara ett problem om att vissa människor är passiv, det kommer ju, alltså det är ju en typisk värderingsarv från det socialdemokratiska industrisamhället. Det är precis samma uppfattning som gjorde att man hade så stora, att man hade så negativ uppfattning om människor med funktionshinder under en viss period där. Men det är en annan fråga, det kan vi prata om i annat tillfälle. Men det hänger ihop. Jag tror Katarina blev kallad för boomer nyss i chatten. Ja, för att jag inte spelar. Jag satt och funderade på att det finns ett annat värde av det som jag tänker att som man bara kan lyfta så för att det blir en sån bra spännande diskussion. Det är det här, när de pengarna som deras av folk som har lite pengar tenderar att vara viktigare för samhällsekonomin i stort. Alltså det finns en poäng i samhället att omfördela just därför att det brukar vara klassiska, att man behöver inte två kuddar. Så jag vill bara slänga in den också. Att, du tänker marginalnytta kallas det. Ja, exakt. Att för liksom när man, de här pengarna som man ger ut i basinkomst tenderas att användas till saker som faktiskt där pengarna går runt i samhället ett antal gånger. Det vill säga man måste köpa mat, man måste köpa en kudde, man måste kanske tvätta, fixa tvättmedel. Man måste göra alla de här grejerna och kanske något litet lyx. Man kan köpa sig en liten frys kanske eller någonting litet hemgrej. Man kan ha sparat ihop till ändå någon liten pryl som man behöver hemma. Men det är nödvändiga prylar, det är centrala prylar och det är prylar som många bolag centrerar kring, mycket av vår ekonomi centrerar kring att vi faktiskt måste kunna hålla upp en produktion av. Det som du pratar om är ju, alltså det är ju någonting man har tittat väldigt mycket på när man har gjort så här analyser av just den här, ja men det som man kallar för kvantitativa lättnader, tror jag det är. Alltså när man egentligen då, ja men i princip ger helikopterpengar, vilket ju Det är ett annat sätt att beskriva en punktinsats i basinkomstformat. Just för att de pengarna går ju i princip rakt in i ekonomin oftast. För att folk, ja men som du säger, använder dem på saker de behöver. Och sen så finns ju, det kommer upp här, oron är ju att det skulle leda till en väldigt stor inflation i samhället. Men det har ju helt att göra med om det är så att man trycker nya pengar i samhället. Alltså om det är det man försöker göra, alltså om man, det är inflationen, om man är ökad inflation som ska stötta det, eller om det handlar om omfördelning av pengarna i samhället. Men vi kommer komma in på det där jättedjupa snacket om hur vår ekonomi fungerar idag. Men det är ju, jag tänkte apropå det där, det här är ju också ett sätt faktiskt. Vi har också pratat om att en sån här, i ett sånt läge vi är i nu, där vi är i lite av en ekonomisk krissituation, där Riksbanken nu lånar ut pengar till bankerna för att bankerna ska låna ut pengar till företagen för att stimulera ekonomin. Och man i ett decennium nu har haft en extremt låg ränta i ett försök att
stimulera ekonomin eller få upp inflation. Som inte egentligen har lett till någonting annat än högre skuldsättning hos befolkningen. Där skulle ju ett sätt för Riksbanken att faktiskt kunna kontrollera ekonomin är ju genom att ge helikopterpengar, som Henrik säger, direkt ut till medborgarna. Mm. Det är ju ett faktiskt sätt att stimulera köpkraften i samhället och få saker att hända på ett helt annat sätt än genom att folk ska behöva ta dyra lån och att man skapar ett skuldberg och bostadsbubblor och det ena och andra. Mm. Jag tänkte på en sak. Katarina fick frågan i början att svara på vad det var för del som hon var mest besviken på, hur regeringen har hanterat. Får jag svara på den frågan för egen del också? Absolut. Får jag bara säga det, Kringland, du får vara själv här nu ett par minuter. Jag har så kallade sladdproblem. Jag har druckit så mycket energidryck. Okej. Okay. Jag tänkte vi skulle kunna ta den där som Otto quotade i chatten här bara också lite snabbt. Ni pratar om att kunna satsa på att starta företag eller arbeta med kultur 2. Alltså, ja. Låt oss säga att Piratpartiet får mandat och lyckas införa detta. Vad ligger säkerheten i att detta kommer fortgå nästa mandat eller nästa år? Jag tror man är naiv om man säger upp sig för att få basinkomst eller om man tror att folk skulle säga upp sig för sin basinkomst. Alltså, på en mandatperiod menar du? Ja, det finns väl en rädsla att man, alltså man kan väl säga så här, för att kunna driva igenom någonting sånt som basinkomst så behöver man väl en extremt bred plattform för att kunna få igenom det. Mm. Det finns ju en jätterädsla då att det skulle bara försvinna en vacker dag för att man... Ja, men det är ju det vore ju en relativt stor förändring av våra grundläggande trygghetssystem, så att det är ju klart att ska man göra något sånt så vill man ju skapa en måste ju definitivt skapa en majoritet för det. Man vill ju gärna förankra det i bland de majoriteten av partierna i riksdagen, såklart. Mm. Det är kanske inte heller så att man bara puff inför det hur som helst, utan det börjar ju troligtvis med att man gör försök i en kommun eller vad det nu kan vara och utvärderar. Och det är också så att det skulle vara en grej som var ganska svår att sätta på en mandatperiod, utan det skulle man ju då få liksom, alltså de mer genomgripande samhällsförändringarna, de skulle behöva ske över längre tid. Nej, men det är så kul, det är ett så kul ämne som verkligen drar igång alla, och jag tror att det lyfter både höga och låga frågor, och jag ska väl gå tillbaka lite här. Jag vet att den lyfter den här frågan egentligen, vad är pengar, vad är värde och hur kan man tänka rent filosofiskt in i en framtid och hur skulle vi kunna bygga den? Det blir väldigt stor och rolig. Och oavsett vad man tycker i frågan så kan jag verkligen rekommendera att titta på Christian Engströms avsnitt om just basinkomst för de som är sugna på att veta mer, och naturligtvis hans blogg. Och det finns det liksom för eller emot, men det sätter saker, det sätter kanske dagens politiska diskussion på sin spets, skulle jag vilja säga. För visst kan man säga att det här är en vänsteridé, man kan också säga att det är en högeridé, man kan säga att det är en idé, liksom, jag har hört så många olika som har varit upprörda eller glada eller misstänksamma. Det som jag tror är riktigt stort är kanske att det som jag personligen drar öronen åt mig när folk säger vi har inte råd. Till exempel samtidigt som man ger bankerna 500 miljarder i krisens första vecka. Då, även om det finns anledningar till det här, så kan man börja fundera lite grann kanske på... där kan man kan börja dra lite trådar över hur vårt samhälle är byggt. Oavsett vilken politisk inriktning man har, så att säga. Ska vi kanske gå tillbaka lite mot corona? Ja, det var en bra idé. Och om vi säger så här. Statlig eller privat sjukvård? Statlig eller privat sjukvård? Fel ställd fråga är mitt svar på den. Håller med. Henrik, kan du formulera den frågan? Det är bara pirater kan klaga på intervjuer. Okej, kör. Ja, men så här, vi har inte statlig sjukvård idag. Nej, och jag okej, jag förstår inte hur det
Ställ frågan alltså, som du vill ha den. Statlig eller privat sjukvård. Alltså, hur vill ni att sjukvården ska se ut? Hur jag vill att sjukvården ska se ut? Det har inte jag någon uppfattning om faktiskt. Eller jag har uppfattningar, men de är inte tillräckligt kodifierade för att jag ska kunna ge ett bra svar på den frågan. Jag tycker väl så här. Det jag brukar säga om skolan, det är att jag och, eller ja, det är egentligen en åsikt jag har med mig från familjen snarare än piratparti. Det är det att den skola som vi liksom driver gemensamt, den ska vara så pass bra att det utrymme som finns för eventuella, så att säga, privata initiativ, det ska handla om, så att säga, nischskolor. Som kan erbjuda någon typ utav ja, men typ ett snowboardgymnasium liksom. Alltså så pass nischade att de uppfyller ett behov som kanske inte är jättestort men ändå finns. Okej. I princip så är väl min syn på sjukvården ungefär likadan. Men jag menar, det där, jag tycker det är en svårare fråga, för jag menar, privat sjukvård har så mycket, den har så mycket olika ansikten, så det är svårt att svara på bara på ett bräde. Och varför jag säger det här är för att jag har i ganska många år så har jag jobbat med olika typer av utvärderingar av sjukvården. Och det är verkligen inte så glasklart att man kan säga att det offentliga är bättre överlag än det privata. Och det går liksom inte att säga så riktigt. Nej, sjukvården beror ju fortfarande på människorna som arbetar där. Ja. Till exempel så Sankt Görans akutsjukhus är ett av de mest liksom, det är ett av de bästa sjukhusen vi har i Stockholm. Ja, den har jag också bra erfarenhet av. Vad sa du? Jag har också bra erfarenhet av dem, just Sankt Görans. Ja. Och en grej som de har gjort som brukar lanseras som ett framgångs, det är att de har plattat ut chefstrukturen jämfört med många liksom landstingsverksamheter. Så att de har mindre mellanchefer, de har, alltså personalen upplever sig som väldigt delaktiga i verksamheten, alltså och vara med och planera och strukturera. Det finns en intressant artikel i DN där man jämför då just Sankt Görans akutsjukhus, som är ett akutsjukhus med bra kontroll på, med då jag tror att det är akuten på Södersjukhuset som har befunnit sig i konstant kris sedan ett par, tre månader före årsskiftet. Och en stor orsak som man också nämner i den artikeln, det är att de har olika demografier. Alltså de har olika typer av patientunderlag. Men vart jag vill komma med det här som håller på att bli ett stort sidospår nu, det är liksom, det är en knepig fråga som inte går att ge. Det går inte att säga rakt av att det är ett bra svar, för då skulle man göra det utan att ha egentligen ordentligt underlag på fötterna, tycker jag. Men jag vill bara säga en snabb sak till våra tittare. Jag har nu för första gången någonsin faktiskt fått så många frågor att jag behöver sålla bort dem. Tackar väldigt mycket för det, men bara om det är någon som känner att inte får svar på några frågor, så ska jag se till att vi sätter ett par pirater på att svara dem i efterhand i så fall. Så att ställ nu frågan i Discord så blir de besvarade förr eller senare, kanske inte live under avsnitt. Jag ska bara säga en sak också, att man kan med fördel skilja på begreppen privat sjukvård och vinstdrivande sjukvård. Till exempel också. För det har ju att göra med vilken bolagsform du bedriver sjukvården. Får jag studsa tillbaka till det här och svara på frågor som man är besviken på hur det har hanterats? Ja, jättegärna. Fick du aldrig svara på den? Den vill jag väldigt gärna ha. Vad har de som våra kära ledare gjort som ni tycker är, som vi kan kritisera? För det vill jag också gå tillbaka till. Vi stödde in som fan på basinkomst och det var trevligt, men nu går vi tillbaka till att hata på människor. Det finns två saker som jag är mycket besviken på. Det ena är att jag tycker att politikerna flyr från sitt ansvar i många avseenden. Alltså, eller flyr. De gömmer sig bakom experter på ett sätt som jag inte tycker är helt okej.
Och som jag vet att flera av de experterna inte tycker det är helt okej heller. Och vad jag är ute efter då, det är ju egentligen, det är lite det här som Johan Giesecke sa i Agenda för några veckor sedan. Att han tycker att politikerna måste lyssna på ett sätt lite mindre på experter. Och det han menar då egentligen är, både han, alltså för det första känner alla till Johan Giesecke. Han brukar kallas för Corona-GV. Men han är före detta statsepidemiolog. Han hade alltså det jobb som Anders Tegnell för, jag tror att det är en 30 år sedan kanske. Och nu är han rådgivare åt WHO. Och han sa det, alltså de som är experter på det sättet, de tittar ju på en fråga utifrån sitt perspektiv. Men till exempel den här avvägningen smittspridning versus samhällsekonomi, det är inte deras jobb att göra. De är inte nationalekonomer, de är infektionsläkare. Utan det är politikerna som måste plocka in flera experter och sen ta ansvar för hur man gör den. Det är inte jag säker på att jag tycker görs tydligt nog i Sverige. Sen så hade jag ett samtal med min far igår om de här åtgärderna man har gjort för att då försöka lindra coronakrisens ekonomiska konsekvenser. Och min far, ska sägas, jag killgissar mest när jag pratar ekonomi. Min far däremot, han är ekonom. Han har varit aktiv i både affärsverksamhet och även konsult åt finansdepartementet i olika frågor. Och håller på med det. Han har i alla fall liksom sett och navigerat x antal ekonomiska kriser. Han kan det här ganska bra. Och han beskrev de insatser som nu görs på ett ganska tydligt och klart sätt. Nämligen som enbart skit. Och när han då utvecklade det resonemanget, så gick det också upp för mig att det vi har nu, det är inte, alltså just nu i det akuta skedet, det är inte en likviditetskris. Alltså folk saknar egentligen inte pengar just nu. Och vi har inte heller en verklig efterfrågekris. För hade vi fått konsumera så hade det funnits en efterfrågan. Men vi har liksom andra saker som hindrar oss ifrån. Och det gör ju att, alltså, att då dels ger företagen större möjligheter att låna pengar när vi ändå har jättelåg ränta. Och de dessutom stoppar in ganska mycket fula klausuler i de där lånen. Bland annat en 6,6% ränta på det sen. Det blir ju liksom, det som egentligen händer är att Riksgälden kommer alltså ha möjlighet att i princip, om du nyttjar de här lånen, så kommer de i princip ha möjlighet att kontrollera din verksamhet. Så att det blir liksom, det blir väldigt svårt att få en verksamhet på fötter med de premisserna. Ja, och där kan man väl ge så här konkreta exempel, tänker jag. För att förstå varför det här inte heller är så bra. Är till så stor nytta för de flesta företag, speciellt företag som är de som kanske drabbats hårdast nu. Alltså de som har inte så mycket fasta tillgångar, utan framförallt har tillgångar genom sina anställda. Typ restauranger, frisörsalonger, vad det nu kan vara. Kultursektorn. Där om de tar den här typen av lån, så att de klarar sig igenom, säg 3 månader. Då står de där med ett lån som de ska betala tillbaka och räntor som de ska betala. Om du då istället sen har en restaurang som startar upp efter krisen, då är du i en konkurrenssituation där det nya företaget har en fördel för att de har mycket lägre kostnader. Vilket gör att du troligtvis kommer konkursa ändå. Ja. Trots att du fick det här. För att det försämrar din konkurrenssituation. Och att det i många fall kan vara mer ekonomiskt fördelaktigt för företagen i det läget att bara konkursa direkt. Och så kan man starta upp en ny verksamhet när det här är över. Och sen så finns, du har helt rätt och uttryckte nog ganska mycket tydligare vad jag,
försökte säga. Men sen dessutom så det, någonting som pappa berättade för mig som jag tyckte var rätt obehagligt är att i de här lånen så finns det också finstilta klausuler som i princip gör att när du tar dem då för att hålla liv i ditt företag och sen kanske det inte går vägen ändå, då övergår hela skulden till dig personligen. Så då kan du mycket väl tvingas pantsätta ditt boende och massor med andra sådana där saker. Och det som egentligen är problemet där är att de så att säga åtgärder man har satt in, de är till för att lösa en finansiell kris. Men det är inte det vi har nu. Vi skulle kunna få en mer så att säga långtgående efterfrågekris om det blir så att den här, ja, att så att säga att krisens akuta skede leder till en massarbetslöshet. Och då hamnar vi ju i en situation som inte alls är trevlig. Den skulle kunna bli dålig på riktigt. Och sen, jag känner också så här, alltså det som man egentligen borde göra just nu tycker jag, det är att man, ja men USA har ju tittat på det, att införa så här moratorium för betalning. Det vill säga där man egentligen säger att företag får uppskov med att betala sina fakturor. Och de får, förutom det, så får de även hjälp att liksom, ja men, att se till att folk kan få ut sina löner. Så att de kan övervintra. Jag tror att sådana åtgärder hade varit betydligt mer värdefulla än de här lånen som man nu hittar på från svensk. Däremot de här korttidspermitteringarna som man erbjuder, det är väl den typen av som syftar till just att folk ska kunna, att man ändå ska kunna behålla anställda och få ut löner. Så där finns ju lite bättre motivering. Ja, nej, den är inte lika problematisk. Det tycker inte jag heller. Det fanns något, jag önskar nästan att jag hade på något sätt tecknat ner det som jag fick lära mig igår. För man får alltid lära sig väldigt mycket om min far när man pratar ekonomi med honom. Men de är inte lika problematiska. Som jag uppfattade honom så var det snarare så att han tyckte att man borde ha gått ännu längre med den typen av åtgärd. Vi ska peta på vår tvättbjörn och säga att din avatar har somnat. Ser du? Ja, den har somnat. Jag är med i chatten här väldigt mycket. Ja, jag har sett det. Det var det jag skulle ge dig som en anledning till att Kringlan har just nu skölden och svärdet uppe högt. Ja. Och han slåss i allmänningen för jag vet inte om det är säkert. Oj, nu brusar du lite med micken där som det händer ibland. Ja, nej, det fortsattes lite grann. Det här är ju en sån här klassisk privat och offentlig sjukvård fortsattes diskuteras om här i chatten. Det är en fortsatt spännande diskussion. Och jag tycker också, det här är en av de här styrkorna på ett sätt som jag tycker är jättekul med Piratpartiet och Piratrörelsen. Att i de här frågorna, för att det kommer väl ofta, jag kan tänka mig hur många gånger har inte ni hört det här, är Pirat höger eller vänster? Just den där frågan, jag kan tänka mig att det där får man besvara om och om och om igen. Och jag tror att mycket av de här frågorna som vi pratar om idag, det måste gå bortom höger och vänster, lite grann som du pratar. Det är inte så här att bara för att det är privat så måste det vara dåligt. Eller bara för att det är offentligt måste det vara oeffektivt. Det finns en sån oerhörd gammeldags förenkling tycker jag av det här. Och jag tycker den är så spännande just nu i Piratpartiet. För här hittar man folk som är libertarianer. Man hittar folk som är anarkokapitalister. Du hittar syndikalister. Du hittar liksom, mer eller mindre en rad olika former av socialister. Otoister. Otoister, du hittar naturligtvis, men i grund och botten en känsla för att det viktiga är att ett, att vi ska få ha de här samtalen fritt, vara individer själva och den vikten av att också skydda det digitalt, någonting som vi är groteskt dåliga på, inte bara i Sverige men över hela världen idag. Så det var bara en liten sån flagga där kanske blev. Jag blev helt borta i chatten här på Discorden. Det du beskrev just, Christian, är ju verkligen så här, alltså, eller det som jag upplever som den liksom ständigt förekommande gemensamma nämnaren med det jag har träffat på, oavsett vad de har haft för andra åsikter, så är det ju så. Ja, det är också synen på att inte fastna vid, som du säger, om det är privat eller statligt och så vidare, utan kolla på vad är de faktiska effekterna. Va, va, hur,
hur funkar det? Vad blir det? Vad blir resultatet av det? Och oftast är det ju mycket mer komplicerat än huruvida det är privat eller offentligt. Att det finns nyanser i hur man gör saker även inom dem. Mm. Ja. Om man bara får stäcka till den lite nu, bara får stäcka till chatten. Jag skulle till exempel kunna tänka mig att det är att det är att det potentiellt skulle kunna bli en skillnad om man bedrev liksom ett sjukhus som ett renodlat och kanske om man nu får liksom spetsa till ännu mer riskkapitalägd verksamhet kontra om man drev det som ett SVB-bolag. Mm. Och jag ser här att någon som heter Helion skriver någonting om privat när man med privat som idé och att det är lite haltande att göra det, och det är det ju definitivt, för det är en jädra skillnad på liksom vården i Tyskland till exempel, som har ganska mycket privata lösningar och som är en sjukvård som historiskt sett har god kvalitet. Visserligen så tror jag den kostar mer än den svenska, men de flesta tyskar som jag har pratat med som har god möjlighet som har liksom erfarenhet av både tyska och den svenska sjukvården, de föredrar den tyska alla dagar i veckan. Medans då, alltså amerikansk sjukvård är ju känd för att vara en av världens mest ineffektiva om man tänker hälsa per krona. Så att det finns liksom många dimensioner på det här. Mm. Och jag tror att det kräver rätt mycket sakkunskap för att kunna enkelt säga vad som är en bra lösning och inte. Liksom. Ett sista perspektiv på det här är en undersökning vi gjorde på Socialstyrelsen där jag arbetar. Där man tittade på, egentligen finns det någon korrelation inom, jag minns inte om det var hemtjänst eller äldrevård. Där man tittade på, finns det någon korrelation då bland kommunen? Hur mycket pengar man stoppar in och hur bra den blir. Och sen gjorde man en så här scatterplot. Vet alla vad det är för någonting? Nej, förklara. Det är lika bra. Det är ett diagram där man egentligen, alltså man mäter då, i detta fall då kvalitet på x-axeln och sen resurser på y-axeln. Och sen sätter man ut punkter på, som då representerar verksamheter, och så ser man var de ligger. Och i då en situation där det finns ett tydligt förhållande mellan hur mycket pengar man stoppar in och hur bra värdet blir, så borde man rimligen se någon typ av trend eller någon, i alla fall någon kurv. Vi såg ingen alls, utan punkterna var verkligen all over the place. Och det ska ju inte tolkas som att det inte finns någon koppling mellan resurser och hur bra saker blir. Utan snarare ska det tolkas som, tycker jag, att det finns, även om man har resurser, så finns det så många andra faktorer som också påverkar om det blir bra eller dåligt. Så att det är liksom, sånt där är knepigt. Mm. Nu tror jag både hunnit svara på den frågan och diskutera en hel del andra. Men så att, Ja, Katarina, vi har inte hört så mycket hat från dig. Så mycket hat? Någonting måste du kan väl inte bara säga. Och om det är så att du tycker att allting regeringen har gjort har varit helt fantastiskt, då behöver du dyka upp på vardagen och diskutera med mig och René. Nej, det är inte alls så att jag tycker att allt är fantastiskt. Jag nämnde några saker och jag håller med Henrik i båda hans invändningar, både vad gäller de här krispaketen man har lagt. Jag skulle även vilja se större öppenhet, bättre kommunikation. Alltså del av det här som Henrik sa, att politikerna också behöver ta en större ansvar, inte bara luta sig på experter. Det handlar ju också om att ta ledarskap och faktiskt se att man, vad ska man säga, dels handlar det om politiska besluten, men också att vara liksom ett, ja, ska man säga,
Få människor att känna att de är, att man bryr sig om dem och man har en väg framåt liksom. Och där skulle jag vilja se ett större öppenhet överlag, alltid, kring hur man motiverar olika beslut, vad man har för siffror som ligger till grund för de beslut man gör, men och också liksom när det gäller samarbeten, att man inte gör saker i stängda rum utan ja, jobba tillsammans om det handlar om inom riksdagen eller utanför för att ja, och att man är tydlig med vad det är man vill åstadkomma och vad man har för målsättningar och så. Mer öppenhet överlag. Det där är något vi pratar lite om, med just kanske sättet som de kommunicerar på. Jag menar, som sagt, man kanske inte kan utvärdera vad det är de vill göra efter. Alltså, vi kan inte utvärdera vad de vill göra förrän vi har, förrän det liksom, eller om det är bra eller dåligt regeringsstrategi. Men det faktum är att det är inte så att de pratar om sin strategi heller. Och varför? Nej. Det enda de kommunicerar är, vad ska ni göra? De säger aldrig varför. Vad har vi för strategi? Hur tänker vi oss att det här skulle kunna arbeta långsiktigt? Och det är en slags kommunikation som jag framförallt tycker lite grann fördummar relationen till folk. Och det tycker jag är jättetråkigt. Hade man kanske sagt, nu kör vi kommer, det här är den strategin vi har nu. Målet långsiktigt är att kunna göra X, Y och Z. Jag förstår varför man kanske inte vågar eller vill prata om det. Men jag tror att den typen av kommunikation, den här gamla statsmannakommunikationen som man har i Sverige, den fungerar inte längre. Och det är ju en del som jag tycker är bra med just Piratpartiet också. Just att det finns en helt annan vilja att kommunicera och använda moderna metoder för att kommunicera. Och också en förståelse för att folk idag fan kan googla grejer. Ja. Alltså det är lite sjukt hur många det är som verkar glömma bort att de kan ljuga om precis vad som helst eller lite på saker. Men det finns ju där, din video när du sa motsatsen, den är ju här liksom. Ja. Och lite grann samma i det här. Man tror att folk är så, man fördummar kommunikationen. Och man har en kommunikation och kanske inte när man borde ha flera. Ja, och det kan jag, alltså det är ett argument. Jag har sagt det här att jag skulle vilja kommunicera mer, kommunicera bättre, motivera, så får jag, har jag ibland svaret att ja, men man ska inte göra det för komplicerat för människor. Det är viktigare att du har enkla instruktioner som folk kan följa. Men det är ju lite som att man fördummar dem då. Och, som att, alltså, och jag tycker inte att det behöver vara antingen eller. Man Nej, kan vara tydlig i sina instruktioner men också ge möjlighet för de som är intresserade att faktiskt vara mer delaktiga och vara del av liksom, ta del av vad som ligger bakom hur man gör saker och varför man gör saker och vart man är på väg. Precis. Sen tänkte jag också på en sak apropå det här med att vara transparent med vad man faktiskt har för mål politiskt och effektmässigt med liksom de åtgärder man gör. Jag hoppas ju att om vi tänker oss det hypotetiska den hypotetiska situationen där Katarina och jag hade maktposition. Säg att vi stod där Stefan Löfven och Lena Hallengren gjorde. Och sen så hade vi en strategi som vi liksom, ja men, som vi var lika otransparenta med som eventuellt regeringen var. Då hade jag hoppats att våra partimedlemmar var så här, men ursäkta, men vi pirater, vad fan håller ni på med? Typ. För alltså, det är mycket lättare att stå för någonting som man tydligt har deklarerat att det är det man försöker göra. Än att behöva stå för massa saker som man kanske inte alls har tänkt, men som folk hittar på för att de fyller i ett tomrum som man själv har lämnat. Sen kan jag förstå ibland att man är rädd som politiker att man är rädd att säga för mycket för att man vet inte allt. I en sån här situation så är det något man inte vet allt, man har inte alla svar, man vet inte att det är sagt rätt väg att gå och saker kan ändras och man kan behöva erkänna senare att vi hade fel. Men då är det mycket bättre, istället för att då vara rädd för att säga någonting överhuvudtaget, så är det ju mycket bättre att man är tydlig med att
Vi vet inte nu exakt vad som är rätt väg. Det här är det vi går på. Det tyder på att det här är en väg som är det bästa vi kan göra i det här läget. Vi följer upp det och ser vad vi har för effekter eller vad det nu kan vara. Mycket, mycket bättre då att vara tydlig på att vi inte vet, men vi gör vårt bästa för att jobba med de som kan så mycket som möjligt. Eller de som är experter för att kunna göra det på bästa sättet utifrån de här förutsättningarna. Men jag tror att många politiker kanske är lite rädda att säga fel. För att vi har ändå ett både medier och sådana som ni här i Pirat TV som sitter och kritiserar det man gör och det man säger och granskar i minsta detalj. Ta mig inte fel, jag tycker det är bra att ni gör det och att medierna gör det också. Men jag kan också förstå varför de är rädda. Men jag tror det finns en bättre strategi där. Där tror jag också att vi skulle behöva liksom... En bekant med som heter Siri Hella har skrivit en del om det där. Hon är psykolog och har skrivit mycket om skärmtid och sociala medier och sånt där. Och hon har skrivit att och säger också att en grej som liksom vi behöver göra som samhälle är att etablera någon slags normer för ja, men hur information, alltså ja, men hur man reagerar på information i liksom digitala medier och informationssamhället. Och vad jag menar med det tror jag är liksom så här, ja, men det sägs en del grejer på internet idag i tonläge som jag inte tror människor skulle använda om de satt mitt emot varandra. Om samma människor satt mitt emot varandra på ett kafébord i Stockholm. Alltså, och det är det vi kallar för näthat idag. Jag är ingen vän av att särbehandla det, utan jag tror snarare att vi måste liksom inse, bara för att vi kommunicerar med en annan människa på internet så betyder inte det att, alltså det är ingen ursäkt och det är liksom inget carte blanche för att behandla den människan mer illa än vad vi skulle gjort om den människan satt mitt emot dem. Och något sånt nytt, någon sån så att säga del av en allmän förståelse hoppas väl jag att vi ser inom de närmaste 10 åren. Det skulle vara väldigt bra, tror jag. Mm. En annan sak som jag skulle vilja sett annorlunda, och kommer tillbaka till det här med hur man hanterar den ekonomiska situationen. Och vi har pratat lite om de här 500 miljarderna till banker för att låna ut företag. Och att det kanske finns bättre strategier där. I vissa fall också, eller vad ska man säga, jag skulle gärna se att man också mer använder en större del av de pengar som man satsar på företagen på omställning snarare än att få företag att bara överleva för en skull. Att dels så är vi i en situation där vissa typer av företag kan ställa om produktion för att producera sånt som vi faktiskt har extra mycket behov av just nu, om det handlar om skyddsutrustning till vården eller sånt. Men också så här att ställa om affärsmodeller eller produktionssätt till sånt som faktiskt funkar nu eller framöver. Vi har massa små företag, startups och sånt som har ställt om sina affärsmodeller helt. Istället för att till exempel catera till företag så ändrar man och levererar mat hem till och sånt. Det vill säga man anpassar sig i situationen. Och det är inte för alla företag som det är så lätt, men det är ganska många företag som skulle kunna göra det. Förändra sin affärsmodell, men då har man liksom en omställningstid. Så hellre att man lägger pengar på ett företag som kunna anpassa sig och liksom överleva genom sin egen verksamhet än att man bara ska dumpa pengar eller lån ännu värre. Jag tänker om man kombinerar den typen av åtgärder med åtgärder som liksom riktar in sig på att skydda de människor som drabbas av det här. Alltså, då tror jag att man får en ganska bra mix faktiskt. För att
just med tanke på det här som Katarina säger, att det är viktigt med omställning. Sverige har ju en stark tradition av att faktiskt klara omställningar ganska bra. Med en viss typ av metoder. Tyvärr ser inte jag riktigt att det är de man använder sig av nu. Och jag tror också att en fördel med att tänka som Katarina precis redogjorde är ju att vi vet ju inte hur länge det här kan komma att hålla på. Vi gissar att det kan ta... Tack för vattnet, mamma! Vi gissar att det kan ta några månader, men vi har ingen aning. Det, alltså det, jag menar, om man tittar på vissa grejer som Brendén har sagt och liksom gjort lite, ja, men säkert också killgissningar i och med att alla killgissar, men långt mer kvalificerade än många andra sådana, så skulle det här kunna ta 2 eller 3 år. Det är lång tid. Jag tänkte slänga in en snabb grej. Vi har en fråga från Mystical som kom ut här. Hur blir man pirat? Man går till blipirat.nu och så säger man upp där. Gratis att vara medlem. Jag vill slåss lite för en sak här och säga då att pirat är inte någonting man blir. Det är någonting man inser att man är. Det är en ideologi. Att bli piratpartist däremot, då gör man som Katarina säger, blipirat.nu. Mm. Man behöver inte vara piratpartist bara för att man är pirat. Tack Otto för förtydligandet. Helt sant. Och jag ska knoppa ihop ett litet meme också om var Piratpartiet befinner sig. Men jag tycker att det skönaste svaret här är när någon frågar om man är höger eller vänster, så svarar man bara ja. Som pirat. den har jag försökt många gånger. Man brukar få många. Nej, men absolut. Men det man skulle kunna säga om man tittar liksom, om man tar den här, du vet, du tar authoritarian versus libertarian och ekonomisk left och economic right, så befinner det sig på den libertarianska och det libertarianska hållet. Alltså frihetliga hållet. Auktoritet i alla former tenderar att vara, kan man nog säga att de flesta av oss inte alls håller med om. Och sen kan man säga att vissa är mer positiva till en auktoritet ifrån en företagsliv. De tycker att företag alltid organiserar allting efter absolut bästa, effektivaste förmåga. Och tycker att staten är fruktansvärd. Men någon annars tycker kanske är mer balanserad i sin syn på var makten, auktoriteten är så att säga befogad eller inte. Och men överlag så är vi nog alla ganska kritiska till all form av auktoritet som inte är befogad. Och jag tror att naturligtvis de som känner till Noam Chomsky kan ju studera där. Men där tror jag att nog många pirater som jag har träffat håller med om det. Den grunden, kritiken till auktoritet i alla fall. Och vikten av att vi har kvar demokrati och att vi har en liknande makt i samhället. Att det inte är så att någon har 30 röster och någon har en. Mm. Och också att inte alltså jag skulle ju gärna se att det inte bara, att demokratin inte bara definieras genom att man röstar vart fjärde år, utan och det är ju lite kopplat till det vi brukar prata om decentralisering, det vill säga att beslut tas närmare medborgarna. Och det kan man även se i ett perspektiv till exempel skola eller vård och omsorg, att man fler beslut tas av de som är ute på golvet, om man ska säga, som ser vardagen. Det är ju en del av centralisering också. Att besluten tas närmare de det påverkar. Men också andra typer av liksom säga. Det här är en lite intressant fråga. Får komma in från ingenstans. Jag hörde nog att ni höll på att döda i samtalet. Det finns en idé om att driva kommun, landsting och riksdagsval vid olika tillfällen. Hur ställer ni er rent direkt till det? Det är vi relativt positiva till, för att då får de här kommun- och landstingsvalen en lite mer plats. Och man får faktiskt en chans att bättre chans att ta del av kommun- och landstingspolitiken än när de liksom drunknar i den nationella. Ja, alltså jag ska säga det, för frågan är varför. Jag håller verkligen, där är en jätteviktig grej. Jag är ju ganska mycket mot landstingen till att börja med, alltså, och regionen. Jag tror att därför kan man nog hitta mycket bättre sätt att göra om allting på. Men just att du inte vet, jag vet inte, jag är jättesvårt. Ska jag sätta mig in i allting på samma, liksom, under samma tid? Och du vet, de lokala kommunpolitikerna kan ju vara helt galna.
Och får inte tala om landstinget. Alltså, jag har inte den minsta koll. Alltså, i stort sett. Det där tycker jag är lite intressant, Christian. För jag delar del den positionen. Jag upplever att jag har skaplig koll på rikspolitiken. Alltså, relativt. Även en del koll på liksom kommunala politiker. Landstingspolitikerna hade inte jag haft koll på om det inte vore för att jag jobbade så nära vårdag. Mm. Så att liksom, som man säger, i min egenskap av medborgare har jag inte landstingspolitiken. Mm. Mm. Och jag menar, det är ofta så här, liksom, tycker man om ett parti i riksdagen så tror jag att de flesta röstar bara rakt ner och misstänker att det är ungefär samma sak. Ja. Och det är också ett problem det där att just, alltså tänk er så här, hur många av er har haft en dröm att vara landstingspolitiker? I did once. Men det är faktiskt, jag kan tänka mig att det finns ett par. Om det är någon så är det pass. Men det kanske jag skulle inte nog kunna säga att jag flera gånger har tänkt att där vill jag sen att vara landstingspolitiker. Nej, men exakt. Jag tror att många tänker så här. Jag tror att det är typiskt sån här grej som man känner ibland. Alltså, gud vad bra det vore. Alltså, nu är jag lite intresserad av politik. Tänk vad mycket jag skulle kunna göra inom landstingspolitiken och hur långt jag skulle kunna komma där, men hur det är extremt få som vill. Och det gör ju också att den är extremt utsatt för den typen av fusk, lite halvkorruption, när privatiseringskorruptionen som händer väldigt mycket inom landstinget har hänt under ett långt tag i den, nu när vi pratar lite privatiseringen av vården, så är det ju inte så, återigen, det här kan man säkert reglera bort, men det görs inte riktigt, och det är väldigt mycket pengar som byter hand här på väldigt konstiga sätt, och uppföljningen är extremt dålig. Det är väl många som vill vara landstingspolitiker i typ så här Stockholms landsting och liknande, för att de får så in i elvete höga löner. De får väl ofta högre löner i de stora landstingen än riksdagspolitikerna. Ja, men framförallt har man ju just den här, det går lite under radarn och man kan sitta med lite styrelser och man kan driva lite politik som inte någon så där jättemycket tänker på. Eller som inte blir någon jättestor grej av nationellt ofta på samma sätt som det blir med en rikspolitik. Eller, och lokalt tror jag man också har aningen bättre koll, för det är ju politiker, om man i alla fall går ut under valdagen kan man ju träffa dem och prata med dem. Det är ju människor som befinner sig på något sätt i din närvaro om du anstränger dig lite. Mm. Det luktar fisk här får vi från, som är Öresundskraft, det luktar fisk här får vi från chatten. Men ja, faktiskt, det finns en rätt rolig historia om just landstingen / regionen. Det finns ju en organisation som heter SKR, alltså Sveriges kommuner och regioner, som är en arbetsgivarorganisation för Sverige, kommuner och regioner. På den tiden det hette SKL, alltså Sveriges kommuner och landsting, så fanns det en person som jobbade i den organisationen som hette Göran Stiernstedt, som är ganska kompetent organisatör när det gäller sjukvården. Jag tror det är liksom nya namnet på SKL, Bob the Hacker. Han gick i pension för några år sedan. Och jag kände till honom bara för att han hade en del att göra i Socialstyrelsen. Och jag tror alltså det tog 10 minuter från det att han hade gått i pension tills han gick ut och sa offentligt, lägg ner landstingen. Mm. Och då hade han alltså varit chef för den organisationen inom SKR som hanterar landsting. Det tycker jag, så att jag menar, man får väl anta rätt mycket insyn i vad han pratade om. Och i min värld så är det ett stort underbetyg till regionerna som organisationsform. Mm. Mm. Nej, och som Helien tar upp här angående vart man bor, vilken åsikt man har om det här privatiserar, om det ska vara privat eller inte. Nu är det ju så att uppköpen görs ju av regionerna, och det är ju den hela uppköpskulturen som verkar vara väldigt problematisk, och den hanteras ju i stort sett av politiker. Så där, det finns så mycket man kan grotta ner sig i här. Man kan prata. Menar du upphandling nu eller uppköp? Ja, upphandling. Alltså hur många av regionerna sköter sin upphandling är liksom kanske grunden i detta problem. Svenska upphandlingar är ett jätteproblem, att vi har så fruktansvärt
dåliga upphandlare. Mm. Ja, det där skulle jag kunna prata om. Ja. Det har att göra med problem i upphandling generellt. Och sen blir det extra problematiskt i framförallt skulle jag säga Region Stockholm och möjligen Region Västra Götaland också. Mm. Ja, men får jag ta en jättelång omväg för att komma tillbaka till någonting som har lite mer med corona? Ja, så gärna. Jag sitter också och funderar på hur jag vill. Ja, jättelänge. Ja, men jag har angående upphandling kommer jag att tänka på. Det här drar ju också lite tillbaka till ett tidigare avsnitt av Piratpartiet när ni hade positiva pengar i det här. Jag tror att, jag vet inte om ni pratade då om e-kronor. Gjorde ni det? Jo, kan vi bara sluta, kan vi bara försöka inte säga tidigare avsnitt av Piratpartiet, för vi är inte Piratpartiet på Pirat-TV. Ja, det gjorde du. Förlåt, det var tidigare avsnitt av Pirat-TV. Pirat-TV, såklart. Ja. Nej, men som ett sätt att om man då skulle införa en typ av basinkomst så vore det rimligt att göra det i form av att man inför en krona. Mm. Som Riksbanken då, så du i princip har ett konto direkt hos Riksbanken med e-kronor pengar, så du slipper gå via bankerna. För i dagsläget om Riksbanken vill ge ut finansiell stimuli genom att ge så kallade helikopterpengar direkt till medborgare, så måste de ändå gå via bankerna. Så att det kommer in, så att bankerna sätter sig inne på medborgares bankkonton, vilket innebär att bankerna också tar del av pengarna på vägen, de får en inkomst av det om det så ja, om det är positiv ränta, vilket är en onödig omväg. Mm. Och anledningen att e-krona hade att göra med upphandling var att jag läste nyligen om hur man har ju pratat om, eller Riksbanken har ju haft liksom en öppen fråga ute till företag och andra att det fick in förslag på hur en e-krona skulle kunna utformas. Så, där är det ju, det här är ju en situation där det är kanske viktigare än någonsin med den typen av stort komplext system som kommer vara väldigt viktigt för landet, att inte bestämma vem som ska göra den här e-kronan genom stor och komplex upphandling som kommer att vara utdaterad efter 3 år. Mm. Det var min. Nej, men du har så rätt i det där, och det är ju som vi pratar om. Det där är ju inte sån här grej, förlåt, vi pratar mycket om, för att vi, just det här med 500 miljarder, alltså att det finns ingen interface längre till människorna. Alltså man har jättesvårt att få ut pengar. Det är ju inte så att det här med, jag tror att de flesta egentligen inser att det bästa sättet att få folk att köpa mer är ju att försöka få, alltså ska man hålla igång en ekonomi, då är det viktigt att folk har pengarna att köpa med. Och det bästa sättet att få dem att köpa någonting med är ju att ge dem pengar nu. Så här, pang, här får du pengar. Och inte försöka gå igenom massa administration i banker och sen via bolag som måste skriva upp och dola och dutta med allting. Jättejobbigt för, liksom, stora bolag kanske kan klara det, men små och medelstora har svårt. Men det finns liksom inte ens det alternativet idag. Det tycker Nej. Jag är helt skrämmande egentligen. När man nu ska liksom titta på så här säkerhet i samhället. Om någon riktig kris händer, vad fan, vi liksom, vad ska vi göra då? Det här är ju en kris liksom på ett sätt, men den är ju inte så akut. Men det är ju skrämmande att det är det enda sättet man kan göra det på idag. Där, så e-kronan är jättespännande, och Riksbankens eget förslag, om jag kan förstå det här rätt också. De lägger ju fram förslag på e-krona av och till själva, och inte verkar, även om de inte får vara så politiska, så verkar de ju vara underhanded. Så här, det är inte så bra det här. Vi skulle vilja kunna göra lite mer. Ja, jag har inte faktiskt koll på exakt. Men det har kommit en del kritik mot det förslag som Riksbanken har valt för att göra en pilot med. För att det är ju ett förslag från, gud vad heter de? Det är en sån här konsultbyrå. Ja. Nu kommer jag inte ihåg vad de heter. Jättetveksam förflutet. Verkligen. Verkligen tveksamt på slutet när det gäller sådana stora projekt med offentlig sektor, både när det gäller säkerhet och när det gäller genomförande. Ja, det är många av de projekten som verkligen har totalhaveri. Mm. Det, det,
det är liksom, det är lite så här, det är inte ens, du vet, små haverier, utan de har verkligen, alltså det är Titanic-nivå på haverierna. Det är väl det som är så tråkigt också, alltså man hade ju kunnat, alltså E-kronan hade kunnat bli någonting väldigt bra om man hade liksom valt att omfamna de egenskaper som gör, som introducerar en viss robusthet i många kryptovalutalösningar. Men mig vetligen så har man liksom inte gjort det. Men så här, får gå tillbaka lite på vad Piratpartiet skulle ha för lösningar på olika saker och ting. Så här, vi har ju haft olika problem i sjukvården redan innan det här med corona kom. Bland annat en, som man kan få se nu i efterhand, en ganska långtgående nedtrappning av bland annat vårt liksom förråd på sjukhusgrejer och antalet vårdplatser och liknande. Jag beklagar de nedskärningarna väldigt mycket på just kommunal och landstingspolitiker som har lyckats göra saker utan att folk har sett det så mycket. Och det är ganska ofta som det brusar upp någon lokalpolitiker som har tagit lite pengar eller låtit sin svåger göra lite affärer eller liknande och sånt. Hur skulle man i Piratpartiet göra för att öka transparensen så att man faktiskt var tvungen att stå för de besluten man tog? Som då ledde till att saker och ting nu är lite halvkast. Kanske på väg åt helvete, kanske inte. Jag tror att en bra grej är, alltså en del är ju det här med att ha de här, de tre valen som vi har vid olika tillfällen så att man kan engagera sig, så att man har möjlighet att sätta sig in i frågorna. Det är en grej. Sen så tänker jag så här, nu vet jag till exempel att SKR, de har ju ett bolag som heter Kommentus. Som hjälper kommuner och regioner med upphandling. Kommentus hävdar att de inte gäller under offentlighetsprincip. Eller att de inte lyder under den. Mm. Så att de upphandlingarna blir inte särskilt transparent. Mm. Och det är ju djupt problematiskt. Sen så tycker väl jag att, alltså vi har ju haft, om man tar liksom, alltså det som man kallar för beredskapsåtgärderna i Sverige, så har ju de avvecklats av alla regeringar i olika omfattning. Mm. I princip. Beredskapslagren avvecklades av Fredrik Reinfeldt. Men det som jag förklarade mig igår, det var att utredaren som utredde då konsekvenserna av avvecklingen av beredskapslagren, som var då en åtgärd som man faktiskt sparade enorma summor på då. Han sa ju det, men en lösning på problemet vore om man då tog de här pengarna man sparade och öronmärkte dem för de verksamheter som beredskapen är tänkt att underlätta för. Till exempel då sjukvården. Då kan man istället så att säga bygga in beredskapsresurserna i organisationen. Och det tycker inte jag nödvändigtvis är en felaktig tanke. Problemet var bara det att man öronmärkte ju inte ett jävla öre, utan det bara försvann in i den allmänna budgeten. Och nu sitter vi där vi sitter. Om man då jämför med Finland, som ändå är ett ganska litet land, det är också viktigt att veta. Alltså våra grannar, våra finska grannar är inte helt olika oss. De är framförallt inte helt olika oss i förvaltningsmodell. De valde ju att fortsätta utveckla sin beredskap. Och de har ju så att säga i sitt allmänna medvetande en mycket högre grad av känsla för att ibland går saker åt helvete. Den har vi liksom tappat lite grann i Sverige, tycker jag. Mm. Ja, spännande är det. Klockan här i alla fall börjar närma sig 5. Eller över 5. Oj. Ja. Jag har ingenstans jag ska gå, men om någon behöver göra det så får ni se till. Jag hade en annan fråga på gång. Ja, nej, okej. Skjut på din fråga och säg till dem som har lite ont om tid. Jag måste väl börja röra på mig själv faktiskt. Jag ska ju bryta mot alla regler snart här och åka iväg för Stockholm.
Men då kanske vi ska köra det här som sista frågan. Vad känner ni över tjänstemannaansvar? Alltså jag tycker definitivt att vi behöver bättre sätt att hantera korruption än vi har i Sverige. Och någon typ av tjänstemannaansvar är en rimlig del av det. Jag vet att det var till exempel, jag snackade en gång med Amelia Andersdotter som också är en tidigare EU-parlamentariker. Hon har varit en del i Bulgarien och de, där finns det, kan man säga, det har varit massa skandaler med kring korruption i Bulgarien. Och samtidigt så upplevs Sverige som att vi har låg korruption. Men faktum är att i Bulgarien så har man extremt mycket hårdare lagar kring det där. Alltså man har extremt mycket starkare åtgärder för att upptäcka och ställa människor till svars för korruption. Speciellt politiker då. Till exempel så att den som är kommunfullmäktige eller kommunledare då är direkt ansvarig för om till exempel ett rekryteringsförfarande på en förskola i kommunen sker på fel sätt, så är det du som kommunens högsta politiska person som är ansvarig. Och det är du som får kicken om saker går fel. Och vi har inget sånt i Sverige. Det är ju typ omöjligt att ställa politiker till svars för misstag som görs. Det finns alltid ett sätt för dem att komma runt och säga att nej, men det var inte jag visste inte, eller jag var inte inblandad, eller det, ja, vad det nu kan vara. Så det där behöver ju definitivt förändras. Jag måste erkänna att jag inte är 100% säker på hur, vi hade ju tjänstemannaansvar tidigare som avvecklades, jag vet inte exakt hur det såg ut och hur man skulle kunna utforma ett nytt, men vi behöver definitivt bättre sätt att kunna ställa politiker till svars för korruption och andra misstag som görs inom offentlig sektor, inom deras ansvarsområden. Jag delar framförallt uppfattningen om liksom att vi behöver bättre sätt att ställa makthavare till svar. Jag måste erkänna att jag vet inte heller hur det gamla tjänstemannansvaret var utformat. Men jag föreställer mig, alltså jag är ju statstjänsteman. Vi kan ju säga det. Så att jag omfattas ju av de regler som gäller idag i mitt arbete. Jag vet att jag hade någon diskussion om det gamla tjänstemannansvaret med min första chef. Som jobbade statligt i, nu ska vi se, 40 år innan han gick i pension. I slutet på olika delar av chefsbefattningar förstås. Och han menade ju att det gamla tjänstemannansvaret som det var utformat då ledde till att man fick extremt tröga organisationer, för ingen vågade fatta något beslut, inte ens liksom små beslut. Men jag tycker inte idén om att man faktiskt kan ställas till svars för beslut man fattar är dålig i sig. Man måste bara fundera på hur, tror jag. För jag tänker, det finns vissa, inom vissa områden så finns det i praktiken kvar, vet jag. För att säga att jag jobbar ju med så att säga utlämnande av känsliga personuppgifter från myndighetsdatabaser. Och där finns det ju inskrivet i offentlighets- och sekretesslagen att om jag lämnar ut de uppgifterna på ett sätt som inte är så att säga legalt, då kan jag bli personligen ansvarig för det, även om det är min arbetsgivare som är. Mm. Så att någon nivå finns ju, men alltså, jag skulle behöva veta mer vad det gamla tjänstemannaansvaret innebar för att fundera på hur ett nytt skulle kunna se ut. Men jag tror då att det vore bra att fundera på hur en sån grej skulle kunna se ut. För det, precis som Katalina, så tycker jag det behövs en större möjlighet att kunna utkräva ansvar från olika typer av makthavare. Kanske framförallt politiker, men även,
Ja, eller egentligen mer från politiker än från tjänstemän skulle jag säga. För politikerna är de som ska bestämma, men det förutsätter ju också att politikerna faktiskt har modet att ta på sig ledartröjan. Annars får vi ju liksom ett byråkratvälde och det är inte heller. Och får man ett byråkratvälde, då blir det väldigt viktigt att kunna ställa de byråkraterna till svars. Men jag tror att det bästa är om man har ett byråkratvälde till att börja med. Ja, har vi några avslutande ord kanske från Katarina? Där åkte du på det. Ja, jag kan väl säga det som vi sammanfattade vår ekonomiska åtgärder som vi behövde i nuläget, att vi måste rädda människorna. Företagen kan ibland få dö. Och det är viktigt att se framåt och se hur vi kan på sikt liksom bygga upp ekonomin igen för allas bästa. Och sen det andra är väl det här kring att vi måste jobba med öppenhet och ledarskap inom politiken för att ta oss igenom som är. Ja, Henrik? Ja, jag vill säga två saker. Det ena är, jag håller absolut med om det som Katarina sa. Jag tror dock att när man pratar om ekonomiska åtgärder så behöver man också tänka på att det här som vi har sagt om omställning, som Katarina sa, omställning, jag vill trycka på det, för det företag kan ibland få dö, det är sant. Det man trots allt vill vara lite försiktig med, det är om de dör i väldigt stor omfattning snabbt. För det tar ju tid att komma och få igång ekonomin sen igen. Och den mellanperioden skulle kunna bli potentiellt jobbig om man inte rustar sig för det. Sen också ett så här generellt budskap nu i kristider. Vi säger sharing is caring i Piratpartiet väldigt ofta. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi försöker leva det under de här tiderna också, för att göra tillvaron lite drägligare för alla. Alltså det kan handla om att stötta sjukvården med material om man är lagd åt det hållet. Handla åt en släkting eller kanske bara ringa någon som man inte liksom haft tid att ringa, ta det där samtalet nu när man inte kan träffa. Ha kontakt med människor på andra sätt. Det är jätteviktigt. Och det var nog allt från mig. Kolla på Pirat-TV. Ja, Otto, du var tydlig där. Ja, det tycker jag man kan göra. Jag tänkte ju börja med att shama dig för att du ska åka iväg lite nu, Raccoon. Ja, och säga det att det är fan inte okej. Men ska du ta vägen? Jag ska doxa mig själv där. Jag ska åka till Öland. Så är det. Faktiskt. Jag ska ta hand om en flickvän som har varit isolerad i nästan 3 månader. Hon kommer från Kina ursprungligen. Det går inte längre. Sen får vi se hur hatade vi blir för det. Men jag tror att de som verkligen har isolerat sig nu i 3 månader och brytt sig om det, det kommer vara svårt att hålla dem kvar. De som har hängt med oss på postgame, som har hängt med historien lite mer, de vet nog att du har inget annat val i det här dagsläget. Om inte vi ska ha några riktigt obehagliga scener i Stockholm. Ja, det är jävlar alltså. Hon kom in ibland. Ja, jag tänker på en grej som Brendén sa till mig när jag frågade honom om en kusin som befann sig i en liknande situation. Där vi till slut konkluderade att hon måste faktiskt åka hem, för hon behöver olika skäl. Och då sa han det, att man får ju värdera om ens resa är nödvändig eller nödig. Men har man en nödvändig resa som man måste göra, kanske för någon annans väl och vill, då tycker jag också att man hamnar i en situation där man faktiskt inte har valet att låta. Nej, det är ju inte förbjudet än, så jag får göra det valet att jag faktiskt tycker att det är så pass viktigt att göra det. Och sen så har vi ju köpt all mat redan införskaffad och det blir total självisolering. Så att det är ju inte... Det är ju inte så, va? Men det kan det faktiskt vara okej. Okay. Jag får ta den smällen. Ja. Men vi ska göra som pöben gör och säga shame, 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 shame. Ja, men shame till det riktigt viktiga, när kommer du tillbaka?
Jag kommer tillbaka på onsdag om jag kan förstå det hela rätt. Men det är faktiskt så att det inte är helt säkert om jag kommer på tisdag kväll eller om jag kommer onsdag dag. Och det här, jag måste nästan åka på tisdag får vi se. Men vi kommer vara tillbaka med sändningar på helt vanligt. I alla fall på torsdag. Absolut senast torsdag. Med lite tur kan vi vara tillbaka med sändningar redan på onsdag. Men jag skulle tvivla, jag skulle inte tro det. Så på torsdag är vi tillbaka som vanligt och vi får lida av en vecka utan lite pirat-tv här i veckan. Eller pirat-extra och lite pirat, vad är det, postgame i de programmen som vi då inte kommer sända. Men under den här tiden så kan jag ju rekommendera eller säga till alla att titta på en del gamla avsnitt som vi har. Och sen så ha ett så himla fantastiskt fint självisolerat påsklov ni bara kan. För det är ju trots allt ändå fortfarande påsk. Alltså även om det inte är så stor skillnad kanske nu för många. Får jag tips om en bra podcast också för den som är nyfiken på liksom corona och virus och sånt där i största allmänhet? Ja, så gärna. Lite avslutande tips på vad man skulle kunna göra. Det är bra. Det finns en bra podcast som heter This Week in Virology. Den är på engelska då naturligtvis. Men den ges ut av en virolog som har som ansats att göra lite för liksom infektionsmedicinen och virologi. Vad många brukar säga att Hans Rosling gjorde för liksom folkhälsa och den typen av medicin. Jag tror att den är ganska så tillgänglig även för folk som inte har en fackbakgrund liksom. Och jag menar, det finns också avsnitt där som inte handlar så mycket om liksom viruset utan hur fungerar sjukvård i praktiken liksom, i sådana här situationer. Så det är ganska, det är mycket intressant för den som vill bilda sig inom området. Ja, har vi några fler tips härifrån innan vi stänger av? Jag kan tipsa om en podcast om man vill förstå lite det här hur finansiella marknaden fungerar och vad man vill åt med de här stora stödpaketen, så finns det en podcast som heter Kapital. Alltså de hade en intervju med Andreas Cervenka här för ett tag sedan, special, som sammanfattade det ganska bra. Så det kan jag tipsa om. Cervenka är duktig, så det låter lovande. Ja. Fantastiskt! Vi hörs och ses igen på onsdag eller på torsdag. Fram tills dess, hjälp oss naturligtvis genom att följa oss på Twitch och andra plattformar. Nej, följ oss inte på Twitch. Gärna på Discord, men inte på Twitch. Följ oss på Twitch, så kommer Otto och jag ha ett yoga-avsnitt när vi är vid 500 följare. Vi är uppe i 400. Vi närmar oss 415, tror jag, om vi vill göra något sånt där. Nej. Så att det är bara någonstans runt 80 kvar fram tills ett lite specialare som vi kommer köra. Man kan ju också naturligtvis, var med i disken. Vi kommer ju snacka även fast vi inte sänder. Så har ni spännande nyheter, hjälp oss att posta dem. Är ni intresserade av att hjälpa till så finns det så mycket man kan göra. Gärna hjälpa till att klippa ut intressanta delar ur de här avsnitten. Får man göra och posta dem. Så det finns hur mycket som helst. Jag kommer vara tillgänglig på som vanligt via telefonen. Så att det är bara att fortsätta diskussionen där. Har du så himla bra allihopa? Jag har ett auto. Okej, fattar du inte vad du gör? Det är fan med 10 timmar. Det är folk som sitter här uppe och bara, du har upptagna liv. Och du liksom ser att det här är fan 45 minuters jävla jobb för folk, va? För att du inte kan pre-heala. Ja, alltså det är så typiskt. Man håller på och spelar med healer som inte vet hur man sköter sin jäkla pre-heal. Alltså det är... Ja, alltså Classic, det är ett seriöst spel. Det här är inte bara lek, liksom. Det här är jobb. Det ska man komma ihåg. Ja, det bra allihopa. Ge honom ingen chans att förklara den här exakt. Ha det jättebra. Tack så jättemycket till Katarina. Tack så mycket till Henrik för att ni har varit med idag. Och förhoppningsvis klargjort. Ni är ju alltid så välkomna. Det är ju alla från Piratpartiet. Och har ni några fler gäster ni skulle vilja prata med eller höra av eller som har intressanta perspektiv, glöm du inte att låta oss veta. För på lördagar, då är det Pirat-TV. Lite djupdyk i olika diskussioner. Ha det bäst, så ses vi snart. Tack så mycket. Hej då.